Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24. God morgon, hjärtligt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. 4 oktober skriver in, vecka 40, Elsa Alm, David Hellström, David Fjäll. Låt oss först stanna till lite grann vid David Hellström. Mm-hmm. Inte ofta du sitter med oss, men du är ju en del utav oss. Stämmer bra. Att inte folk tror att vi har hittat någon på gatan som har rolig dialekt, utan du är ju en del utav dem. Men sen var det ju så ni hittade mig också, i och för sig. Men, det var ju länge sedan. Ja. Det var ju upp ett gatubarn från Kungälv. Ja. Det är de bästa gatubarnen. Väluppfostrade. Ja, verkligen. Ja. Men skillnad från oss i Majorna. Exakt. Men är du uppvuxen i Majorna? Masthugget. Så att det är liksom inne i själva centrala Göteborg. Eller är Masthugget centrala? Visst är det det? Ja, det är väl till och med lite mer centralt än Majorna ju. Ja, precis. Men det ligger uppe på ett berg. Liksom. Ja, så det är lite svårt att ta sig upp dit. Men... Ja. Lite finare där uppe. Titta ner på arbetarna där i hamnen. Exakt. Skickar iväg cigaretten där. Ja. Fackpamp. Men förr i tiden så var det ju... Alltså namnet kom ju till för att man hade någonting där med så här båtmaster att göra. Och så rullade man nedanför berget. Mm. Så det var typ så att man producerade någonting där uppe med skogen och så rullade nedanför berget. Nu ska vi se om arbetarna kan ta emot den. Här kommer den. Men jag kan också meddela, det är ju en stor dag idag. En födelsedag till ett lag som jag tycker väldigt mycket om. Kan meddela att det laget supportrar... De första bodde faktiskt i Masthugget och det var de som orsakade Sveriges första supporterskandal. Mm. Vad snackade man nere i hamnen? Nej. Det var att de stod i derby mot ÖIS och kastade sand på någon spelare som hade bytt lag. Oj. Mm. Sand just. Mm. Och sen ledde de rövare på stan och så blev det slummet från Masthugget som man inte tyckte om. Och det var Blåvitt? Blåvitt supportrar, ja. Ja. Mm. Det där smeknamnet hänger väl kvar, eller? Slum. Ja, men lite. Det var typ obeboeligt fram till så här 80-talet eller någonting. Så att det har varit ett sånt slumområde. Låt oss ta det då, nu när vi ändå har två göteborgare här i studion. Hur viktig har IFK Göteborg varit för staden Göteborg? Ja, det har ju betytt allt. Utveckla. Nej, men alltså jag tänker att alltså, vi pratar ganska ofta om att fotbollen är en del av samhället och att samhället är en del av fotbollen. Och jag tycker också att man kan se väldigt mycket på en stad, hur dess lag mår. För mår ett lag bra, då kommer det ofta annan typ av kreativitet. Vi pratar om musik, vi pratar liksom om uttryck, man pratar liksom om att det är en stad som blir i symbios. Liksom. Mm. Och på samma sätt är det också när ett lag inte mår särskilt bra, att det är en stad som inte heller... i sina glansdagar, så att säga. Helsingborg. Ja. Och det säger jag inte för att dryga mig. Nu vann ju de igår också, men det är klart att det har påverkat hela stan när det går tungt för liksom Helsingborg. Så jag håller med om det. Vad är med Blåvitt, David, som du känner är gör er speciella, unika? Vad finns det liksom i det som ni vet? Som inte vi fattar. Alltså jag har ju mina grejer i Gnaget som jag tycker gör oss roliga. Ja. Fast, ja, som gör att man landar bra. Men för er liksom. Alltså egentligen, är det så unikt då? Jag tycker, ta våran grej då, vår hybris på något sätt. Som är svinjobbig men svinhärlig, men som man går runt och man kan ju säga saker... mellan oss i Gnaget. Mm. Som jag aldrig skulle kunna säga till er. för att jag vill inte att ni ska ha de leverage. Men vi vet ändå. Ja, eller hur? Ja, men det vet ändå. Men också det att det finns... Ja, men det skapas ju någonting. Eller ja, människorna skapar någonting som gör att man ändå känner sig hemma. Men vad är det där i Blåvitt som ni känner? Som det här, för det finns ju... Ja, men de som spelade igår. Ett av dem, båda spelade faktiskt igår med bra resultat. Ja, precis. Mm. Så att det finns ju liksom andra klubbar i närheten, men vad är det just med Blåvitt? Jag tänker det är lite generationsmässigt också hur bra, alltså hur det går för klubben. Om det går jättebra, då är det klart det är lättare att ha lite hybris, och Blåvitt har haft stora framgångar liksom. Men nu, då hamnar man väl också i en identitetskris kanske. Om det är så att det går dåligt länge och
Sen kommer det också en ny generation då, med lite yngre, som kanske har, liksom, ja, det de vet om Blåvitt. Mm. Och då blir det då skapas någonting annat, tror jag. Alltså, det finns liksom olika generationer, tror jag, av supportrar. Mm. Beroende på hur det går för laget. Och det kan finnas en stor skillnad mellan de som är lite äldre och håller på Blåvitt, som verkligen har varit framgångar, mellan oss som är lite yngre, att de har ju mer så här. Det känns som att de på ett eller annat sätt är mycket lugnare inför matcher och har liksom en annan tro, för att de har ju varit med om att vinna ligger i vårt DNA, och de har liksom med och tagit guld. Vi som är lite yngre upplever jag är liksom lite mer stingsliga kanske, kring liksom matcher. Men är ni stingsliga? För det var det jag tänkte komma till. För de som är lite äldre har ju ändå varit med om, ja, men de som är lastgamla har ju upplevt liksom UEFA-cup-guld och semifinal i Europacup-spel. Men de som är liksom lite äldre har ju bara fått uppleva kvartsfinaler i Champions League. Mm. Även fast nu när man säger det är helt sinnessjukt. Ett svenskt lag är där framme. Bara liksom. Bara det. Eller vinna gruppen i Champions League. Ja. Men där hade du 90-talet. Det var det 6 guld på 7 år. Mm. Alltså det var ju en helt sjuk period. Om man tänker så. Inhemskt, och att det gick bra. Så jag tror de kan ju aldrig förlika sig med att det är Europa Conference League som Blåvitt ska in i. Det ska ju vara i Champions League. Ja. Det är där de har gjort det. Kan ni realistiskt, eller så här, går ni runt med samma kravbild som inte fick uppleva det här som de har? För ni har ju bara läst om det. Det kan man ju inte riktigt göra. Alltså, ja, men såklart, men det där var ju en helt annan tid. Alltså, det var ju liksom innan Bosman-domen, och där man faktiskt gick att kunna hantera spelare på ett annat sätt och faktiskt gick att hålla kvar talanger. Det fanns inte de pengarna liksom. Alla vet ju att svensk fotboll idag är ju inte vad det var för 30 år sedan. Och det finns väl någonstans en rimlighet i det. Sen skulle jag säga att så här, förväntningarna som kommer i nya generationer kan möjligtvis vara lägre, och det kan finnas ett större tålamod ifall det är så att man behöver liksom göra ett projekt eller bygga om eller liksom tro på någonting. Men ambitionen är ju inte annorlunda. Och det tycker jag inte heller det ska vara. Nej, men jag tänker så här, för jag tänker i Gnagets fall så kunde jag störa mig på de jag kallar för Champions League-gnagarna. De som trodde att det var så det var att hålla på AIK. Mm. Men det är ju liksom verkligen, det är så anti-Champions League att hålla på AIK. Vi ska inte vara där. Vi var där en gång. Mm. Det var kul. Det är ett liksom guld var tionde år och så är det kris däremellan. Exakt. Men det är liksom ingen normal läge att spela Champions League. Nej. Eller att vinna så som det var liksom. Nej. Just de åren där med cup, ja, SM-guld och Champions League. Mm. Men du frågar ju någonstans. Kommer in i det och får det första gången. Och så, jaha, det är så här är jag att hålla på gnaget. Ja. Det är klart att de har jävla höga krav framåt. Ja, och på ett eller annat sätt. Alltså om man kommer in i Blåvitt i min generation så kan det bara bli bättre. Ja, och det finns ju någonting jättepositivt i det. Mm. Men du frågar också, David, vad Göteborg, eller vad Blåvitt har betytt för Göteborg. Och det är väl just det kanske, det här med liksom Europaframgångarna, att Blåvitt satte ju faktiskt Göteborgs på kartan. Liksom. Det blev liksom ett lag i Europa som andra pratar om som ett av liksom Europas bästa. Och det var också ett lag som grundade Champions League. Så ni vet, om du kollar på... Jo, vänta, jag ser att du tänker nu. Jag vet att du tänker nu, David. Vad var det du sa där? Men nu tar vi det igen. Ja, men kolla på... Det var Champions League igår, eller hur? Mm, ni vet den här loggan som de har med den här liksom bollen som är en massa stjärnor. Mm. Ni vet att en av de stjärnorna står för Blåvitt. Det var första klubben som var en av klubbarna som var med och spelade första upplaget i Champions League. Det var några grundare. Okej, men då köper jag. Men grundare per se var en av de klubbarna som var med först in. Men det var ju inte så att en engelsk artikel har jag en gång. Då kör vi Champions League. Jag har fått någon så här engelsk artikel någon gång som skrev one of the founding members. Så att jag har liksom direkt översatt det och tänker att det är så jävla häftigt att vi grundade Champions League. Men oavsett vad så här, för annars brukar vi AIK-are säga att det är en AIK-are som gjorde det med Lennart Johansson. Men låt nu på er födelsedag att ni kan få grundandet av Blåvitt. Det är hur långt som helst. Jag tänker att man också har, om man har som sin grej att man är bäst typ. Ja. Man är kaxig för att vi vinner alltid. Och sen så gör man inte det. Nej, men det då, har man ju svårt, då är det svårt att liksom, vad har vi nu då? Nej. Bayern har ju så här, vi är skönast typ. Och då kan de alltid hävda det. Mm. Skit i tabellen. Det svänger vi är oss. Bästa så här, det är väldigt fegt att ha det som så här, det svänger om oss, vi är sköna. Bara, då är ni, har ju ryggen liksom, fri. Man har en ursäkt klar redan innan. Ja. Grejen att vi är ju i AIK, det är så roligt för att vi och Malmö är ju väldigt lika, kan jag tycka. Utav en avgörande skillnad, vet du det är? De faktiskt vinner. Mm. Men vi pratar och... De har inte heller kris varje år förutom... Nej, men det är ju för... Att det sen hade... AIK har kris 9 år och 1 år vinner man guld. Ja, fast grejen, de hade också haft kris om de inte vann. Alltså grejen att Malmö hade ju inte klarat av att leva om de inte vann.
så ofta som de gör. Mm. Alltså leva på det sättet att de hade inte klarat av att hantera det, att inte vinna. Men det roliga är att 700 miljoner på banken, nej. Nej, men jag satt och pratade med en som jobbar i Malmö och sa, det är rätt lustigt, vi båda klubbarna pratar lika mycket om att vinna och så. Han bara, ja. Så att vi liksom kom fram alltihopa. Sen så tystnade bara två och så bara, jag bara, du behöver inte ens säga det. Jag vet vad skillnaden är. Det är faktiskt en av de sjukaste jämförelserna jag har. Ja, men det är ju verkligen fram tills det ska avgöras. Så är ju vi samma. Men sen går ju de och vinner. Och vi står kvar och stampar där. Och sparkar alla som kan sparkas. Exakt, men tycker ändå att vi borde ha vunnit. Ja, det enda som är samma är nog hybris. Ja, men det är det jag menar. Den är ju härlig. Ja. Och jag tror att den gör att man kommer väldigt långt. Jag tror att ni kommer tillbaka till för att ni är det gamla storlaget. För jag menar, att man har det i sig. Ni är liksom inte utsikten. Du, men grattis på födelsedagen då, 4 oktober. Tack. Vilken är godaste kanelbunden ni har stoppat i er? Alltså så här när den har varit så här. Jag har ett jättebra fik nära min arbetsplats. Som har riktigt så här smariga kanelbullar. Ja, det är viktigt. Mm. Vad heter stället? Något franskt. Ja. Jag kan säga det sen. Så jag ska skämmas med uttal. Kan du skriva det då? Nej. Nej, inte det. Jävla språk är det. Ja. Nej, jag vågar, nej, men franska till jävla språk. Ja, gud, ja. Jättesvårt. Ja. Men också så här lite... Apropå hybris. Ja. Så är det ett språk med hybris. Ja, verkligen. De en kultur med hybris också. Men just här, deras syn på deras mat exempelvis. Ja. Sen det är bra mat. Ja, men det är bra mat, men allting är inte fantastiskt. Nej. Om man råkar så här inte. Typ rynka lite en på näsan. Så här, vad är ditt problem? Man bara, fast allt är inte gott. Mm. Är... Och om man inte kan franska så. Nej. Ja, men det är man ganska. Vilket är det mest överskattade köket tycker ni? Spanska. Ja. Oh! Mm. High five. Helt rätt. Spanska, det är bara skitmat. Jag skulle säga italienska. Nej! Det är väldigt högt skattat ju. Ja, med all därför. Rätt. Nej, med all rätt. Med så mycket rätt. Jo. Alltså, om det, är något det är bara pasta ju. Det är ingenting som slår en bra pasta. Jag vet inte, det kan jag göra hemma. Nej, alltså italienska är ju... Det och det eritreanska är ju nummer ett. Det är ju samma. Alltså de har ju tagit du är bra på jämför, du är så här, jag och Brad Pitt vi är ju typ samma. AIK Malmö är ju typ samma. Ja, men det AIK Malmö är ju på ett roligt sätt samma. Men det här är ju sant att Italien har ju, alltså italienska köket och den största delen av kulturen, allting har de ju tagit från Abessinien. De åkte ner och skulle liksom köra den där imperialistiska grejen, kom ju dit, vi var redan kristna. Och de bara, men här är ganska bra mat. Jaha, ragu, ni håller på med det. Dricker kaffe, all right. Och den där injera. Undrar om man kan göra den hemma. Det blir pizza, kaffekulturen, spaghetti bolognese. Allting kommer ner från oss. Men de var bättre på att liksom sätta en etikett på det. Liksom marketing. De har alltid varit bra att skicka in. Det här är lite som när man pratar med kroater om liksom skillnaden mellan liksom Kroatien och Italien. Ja. Och de är så, ja, Kroatien som Italien fast bara billigare. Mm. Det är så här, de är exakt samma matkultur, men det är bara billigare. Ja. Liksom. Men Italien, men italienarna har varit bättre där liksom. Och deras jävla romare och alltihopa vad de håller på. Alltså de har ju lyckats med att sälja in sig själva och allting där de håller på med. David sitter ofta och tänker på romarriket. Och är lite förbannad. Ja, till körschemat man nu här. Ja, de får bli stressade redaktörer. Ja, stressad som fan. Du, det är ju så att är det inte roligt med att man nu... Bayern är klart med en ny teknisk chef. Det är inte, alltså jag har inget problem. Han är jättebra, han har... Ja, men han har ju erfarenhet och verkar vara en spännande person och så här. Men just teknisk chef, är inte det ett roligt... Alltså... Det är lite sämre än teknisk direktör. Ja, lite det sämre. Det, men det låter som att italienarna har varit igång och liksom... Ja. Vi måste rebranda lite här nu, vi kan inte heta scout. Det är barnsligt liksom. Han är också väldigt ung ju. Så det kanske är något sånt att han vill väga upp. Men är han så ung eller ser han bara... Han är 26 år. Han är ung. Mm. Men man såg ju bilden på honom och tänkte... Han är ju min ålder, men det var han ju då. Ja, verkligen. Vad häftigt. Jättekult ju. Och från Norge va? Vad sa du? Från Norge. Danmark. Ja, från Danmark. Odense kommer ifrån. Ja, han kommer därifrån. Sin... Han är ju från här. Alltså, svensk. Precis. Ja, han är svensk. Han har varit från Sirius också. Han såg väldigt norsk ut tyckte jag. Ja, men... Namnet såg norskt ut också. Ja, det var kanske det. Von Heine. Hur ser man norsk? Alltså, det är väl bara att man är blond och...
Ja. Man har mycket längdskidor i sina dagar. Exakt. Liksom. Och lite de har en speciell aura. De har en speciell aura. Ja, visst. Ja. En speciell vibe. Ja, ja. Ja. Som inte alltid gör dem 100% rättvisa. De som... när de tittar. Du tycker de har bättre vibe än vad norskar borde ha? Nej, jag tänker mer att den viben kanske inte är helt alltså jättebra för dem. Ja, okay. Alltså det är med språket, uppsynen och lusekoftan. Så blir det lite fel emellanåt. Ja. Danmark däremot är fina grejer. Ja, jag älskar Danmark. Eller hur? Dansk design. Ja, inredning. Väldigt bra. Ja. Ja, men det är bra. Du, det var derby i GBG igår. Nej, det var det inte alls. Det var toppmatch i Göteborg igår, ska jag säga. Så att du kollar på den. Jag tycker fan det var en bra match mellan Gais och Öster. Det är ju två bra lag. Ja, alltså det är två topplag och sådär. Men jag tänkte mer på själva att det har ju hänt någonting spännande tycker jag med Superettan. Där det tidigare var liksom en... Där kanske kampen stod före. Eller där det var en ja men du vet. Mm. Det var inte så vackert. Eller du vet. Men nu var det som att sitta och kolla på, fan vet jag, Värnamo. Eller, då spelade ju verkligen den här, om man säger, moderna fotbollen som väldigt många tränare vill göra. Men jag tycker ändå att, vi har ju pratat med några av spelarna under året också. Och känslan är att alla vet hela tiden vad de ska göra och att det faller på plats. Liksom. Mm. Så att det var ju, jag är sjukt impad av Gais. Och i synnerhet med att bara för något år sedan så var det ju verkligen jättekris. Men då var ju de i Division 1 Södra. Så ja, kriset var ju året innan. Kan man ju säga. Ja, men även nu med, alltså om det var förra året, man liksom ligger på gärdsgården och åker ner, alltså de har problem med Superettan, och Niklas Karlström känner jag lite grann som gick in som, är det sportchef eller någonting, eller vad det teknisk nu är. Teknisk direktör. Ja, teknisk chef. Den där titeln börjar mer och mer flummig alltså. Och man har ju liksom sett att de har verkligen behövt koka stoppa på spik. Det har ju inte funnits som ekonomiska liksom. Men det är också ganska många som säger att så här, för det är i princip inget lag som det är bra att åka ur en serie för. Men väldigt många lyfter just det, att det typ var bra för Gais att åka ur Superettan och rensa ut. För ligger du år efter år efter år i liksom nedflyttningsstrider så tar till slut en kaniner och hatten slut. Liksom. Och det var ju någonstans det som hände. Och det de behövde göra när de var nere i Division 1 Södra, det var ju att minska kostymen rejält. Och bygga om laget helt. Och det lag som kom in var ju ett hungrigt lag som tog dem upp i Superettan och nu håller på att ta upp dem i Allsvenskan. Så lagsympatier åt sidan så är det ju jätteimponerande det de har gjort. Mm. Man har, ja, och det måste vara jobbigt. Alltså, tänk själv att bara liksom jobba på ett företag eller någonting och så här, det går pissdåligt hela tiden. Så här, 4 år i rad, vi överlever knappt. Mm. Istället för att då ha framgång. Ja. Alltså som de hade i Division 1 och bara, okej, vi vann typ alla matcher. Shit, vi är svinbra ju. Ja. Alltså det är klart det är skillnad. Det bygger en stämning kring alla också. Jag tror att liksom, supportrarna någonstans kanske ger ganska mycket symbios med laget. Och att det blir liksom, ja men att hela den delen av liksom Göteborg någonstans också går samman för sitt lag. Och det är väl också på ett eller annat sätt häftigt liksom. Mm. Yes, vad bra. Det är så att, och också ska vi säga att som ändå måste lyftas idag är Helsingborg 4, Örebro 1. Alltså snacka om livsviktig seger och någon form av ja men det var det, lättnaden runt Olympia igår var enormt. jag tycker det är jobbigt att sitta och kolla på de här liksom botten. Ja, alltså en sak som jag sitter och tänker på varje gång jag ser Helsingborg, det är så här, alltså om de åker ur så kommer ju de ju inte ha råd att ha kvar sina kontor på Olympia. Sen varje gång jag ser det, vem ska flytta in dit? Liksom? Det är jättespännande. Ja. Och, men ja, man hoppas att det inte händer för ett klassiskt lag som man gärna vill ha helst upp i Allsvenskan. Liksom. Men det vore ju helt sjukt om ett så stort lag också skulle åka ut Superettan. I årets Champions League så kan man konstatera att United och Chelsea har tagit lika många poäng. Bara det ena laget spelar i Champions League, inte den andra. Blåvitt också. Ja, visst, och Blåvitt också. Ja, en av medgrundarna. Ja, och medgrundarna. Ja, exakt. Chelsea är faktiskt inte en av medgrundarna. Fan vad jobbigt måste vara ändå för Erik Ten Hag nu. Den här uppförsbacken som är i United. Mm. Tungt i ligan, ja. Om man ändå säga. Och ny torsk igår mot Galatasaray på hemmaplan. Galatasaray är ju ett härligt lag på något sätt. Och jag är ju sjuka värmningar och satsningar och sådär.
Icardi gjorde mål till exempel. Ja, Icardi gjorde mål. Alltså, fin, han gillar det. För, ja. Mm. Man gillar, han var jävligt bra under en period. Ja. Sen så blev det, var han otrogen och lite bråk. Och sen så var ju han snodde fru. Liksom sin typ fadders liksom fru. Eller ja, men det, ja, men precis. Den, men det gjorde han ju, det var ju liksom länge sedan. Ja. Sen lyckades de komma och bli ett par och sådär. Sen blev det ju lite... att han var han otrogen med någon och men frugan var hans agent samtidigt, alltså det blev ju väldigt svår situation. Den här var ju rolig att följa. Ja, det var det faktiskt. Det var väldigt. Ja, man satt och liksom lite grann och så med popcorn och smålog lite grann. Det var som det man förväntar sig när man klickar in på en svensk damtidningsartikel. Ja. Men det man inte får. Nej, exakt. För att man har blivit lurad av rubriken. Men här blev man inte lurad. Nej. Här var det konfekt. Tänk alla de som köper svensk damtidning och sitter och hoppas på det här. Så är det vi på sportsidorna som får det. Bara dreglar. Så jävla fint. Ja. Nej, det är jävligt roligt. Nej, men fan, United, jag vet inte om man ska tycka det är bara kul lite grann sådär, eller att det är att det, de har fan haft för många år nu med jobbigt, kan jag känna. Det blir inte kul längre. Något break någon gång för dem. Det är många år sedan som sådär. Och liksom, förra året så var det väl ändå ganska många som trodde att det skulle gå till rätt håll. Ja, men sen så är de ju tillbaka till liksom det här igen. Och nu har Ten Hag inte så många spelare kvar att skylla på. Nej, men och han är ju också en som jag tycker med all rätt fick väldigt mycket beröm för det han gjorde. Mm. Och då är det frågan om, ska man bedöma honom utifrån förra året? Eller det som hur sker det ser ut nu? Och jag hoppas att de har tålamod med honom. Det tror jag. Ge lite tid. Ja, vi kommer alldeles strax prata mer om Champions League med Adam Pintorp som ska vara med oss. Han var ju i Neapel igår för toppmötet mellan Napoli och Real Madrid. Men innan vi ska prata med honom så ska vi ta oss an lite grann FC 24. Mm. Stämmer bra. Vad kul. EA Sports FC 24 har ju släppts. Och det märks ute på stan. I fredag satt jag på gratisbussen, som vissa kallar det, fyran. Det är så den man kan. Och jag var på väg till biljarden på Hornsgatan där. Och i handen så höll jag något som fångade en liten killes uppmärksamhet. Liten och liten, han var väl 15-16 år. Han frågade om jag kunde ge honom en öl. Det kunde jag inte. Men i sina händer höll han något som fångade min uppmärksamhet då. Och jag kände igen det direkt och frågade om han kunde ge mig sitt FC 24. Och det kunde han inte heller. Men då var vi ju ändå igång där med snacket. Det hade varit sjukt om han hade gjort det. Speciellt efter jag hade sagt, nej, du får ingen öl. Och han bara, okej, här får du. Och ni hade också bytt en öl mot FC 24. Ja, men svagt att han inte bara liksom... Freda. Eller? Okej, du får ge mig hela locket. Ja. Exakt. Jag hade ju tyvärr bara en öl då. Det var svagt av dig. Jag vet, jag skulle tänkt på det. Var det en liten transportöl? Ja, precis. Den kom härifrån faktiskt. Ja. Men han skulle hem och lira. Och klockan var väl typ 23 någonting. Vi pratade Håland och vi pratade City och vi pratade allt med team. Och det fick mig att minnas när jag var 16 och önskade att jag kunde få tag på öl helt obehindrat. Och nu önskar jag att jag hade... inga langare i Kungälv? Ja, men helt. Det var inte så varje fredag liksom gick det inte. Utan då, ja, man fick... Det är inte så masthugget, vet du. Nej, masthugget. Ska du ha en öl eller? Man går ut genom dörren. Ska du ha en bil där? Det står ju på de lägsta balkongerna. Står det liksom sådana... Ljudöl. Ja. Kan meddela att min granne höll på med... Hembränt. Ja. Nej. Men nej, det ska inte gå in på detaljer. Nej, men vad han gjorde nu? Okej, men han höll ju på med, han hade någon business liksom. Den sålde. Ja, men det var nog inte alkohol liksom. Men det var mycket spring i trappan med kunder och sådär. Och så gick han alltid ner i Strottskogen vid en viss tid på kvällen, så att säga. Som min nyfikna mamma höll väldigt span på. Ja, jag förstår. Var det för att hon var intresserad av gubben eller för att vad han höll på med? Ja, vad han höll på med. Okej. Ja. All right. Ja, han skulle i alla fall hem och lira då. Klockan var typ 23. Ja. Och alltså, då önskade jag att jag kunde få tag på öl. Nu önskar jag att jag hade mer tid åt att spela i Sports FC 24 då. Mm. Han var liksom avundsjuk på mig, jag var avundsjuk på honom. Mm. Och så är jag ju gammal, känns det som. Sitter jag här då. Ja. Men, kolla på henne. Ja, det är jag faktiskt gammal. Så då börjar jag ju så som gamla gör. Berätta liksom om alla fina gamla minnen som jag har. Och hur bra det var. Det kan vi, det gör jag också. Så att, men, det gör vi väl alla. Ja.
Och gamla Ultimate Team-spelare som jag har ägt genom åren då. Jag blev liksom nostalgisk. Mm. Och sjukt nog känns det faktiskt som att han lyssnade. Och var lite intresserad. Och det, ja. Jag pratade om Ibarbo och Dumbia. Och om Emenike styrka. Och om Abate snabbhet. Och om spelarna som gatan aldrig kommer att glömma helt enkelt. Så här kommer den då. Min The Streets Will Never Forget Ultimate Team 11. Vad kul. Och först ut är målis Jack Butland. Årgång 2017. När han stod i Stoke. Hade man den här, alltså det som är bra med honom var att han var väldigt billig också att köpa. Så det gick nästan att ha honom direkt från början liksom. Hade man honom så, man kunde vara nöjd typ. Alltså det var konstigt nog så var han liksom bättre än typ Juris som hade högre rating och sådär. På högerbacken då så är det ju Ignacio Abate, årgång 2016 i Milan. Mm-hmm. Väldigt, väldigt snabb. Gillar aldrig honom? Nej. Nej, jag gillar honom inte så mycket heller egentligen verkligen, men här, ja, jag fattar. Fantastisk, fantastisk. Ja. Sen har vi mittback, höger mittback, Naldo. Han var lite dyrare och ni ser att han har ganska hög rating 85, men årgång 2006. Otrolig fysik, otroligt försvarsspel. Lång också, så han vann nickduellerna. Sen har vi mittback, vänster mittback, Felipe Santana. Ja. Snabb och lång. Årgång 2014 där i Schalke. Och sen, han gick ju till Dortmund sen. Men vänsterbacken, Taye Taivo. Också Milan. Ja. En klassisk fyrbackslinje här. Ja, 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 ja. Ja, ja, absolut. Det är så du jobbar. Ja, fyrbackslinje. Stark. Stark som en häst. Alltså det här laget hade ju varit ett legendariskt lag om det var funnits i verkligheten. Mm. Måste man säga. Ja, det... den backlinjen går inte av för den lagfesten. Det går inte av för någonting. Nej, exakt. Och sen 4-3-3 spelar jag alltid då. Och då har vi höger in i mitt... Radja Nainggolan. Mm. Också ganska dyr. Men en bit in i spelet man har kämpat upp lite, då har man råd med honom. Han har ju otroligt bra liksom, consistency. Han är ja, i stort sett lika bra på allt. Liksom, alla de här statsen. Han var fantastisk. Bra skott. Sen som defensiv mittfältare. Luis Gustavo. Mm. Nästan omöjligt att ta sig förbi. Mm. Och oväntat, 2016 där, så var det inte så många snabba centrala mittfältare. Han var ändå hyfsat snabb för att vara central mittfältare. Och stor också då. Sen har vi Ramirez. Ah, min favorit. Ja. Goat. Ja, ja, ja. Alltså, han är fantastisk. Helt otrolig. Och väldigt, väldigt snabb där som ni ser då. 88 i snabbhet. Så det var något att ha. Sen har vi på högerytten Victor Ibarbo. En doldis i verkligheten. Ja. Men fantastisk på spelet. Ja. Och forward Seydou Doumbia. Och även Gervinho åkte med där. De spelade ju allihop i Roma. Ja, samma år, 2015. Alltså, ja, när man startar en match så ser man motståndaren startelva. Och så man såg det där, då var det liksom bara, ja, det här blir svettigt. Ja, där har vi helt enkelt den. Och sen finns det... Jag gillar ju laget för det är väldigt udda. Men när man ser det så känner man ju ändå att om ens favoritlag hade valt att ställa upp en säsongstart med det här laget, tror jag att det har varit lite försiktigt optimistisk. Alltså. Mm. Ja. Men ja, det men finns ju mycket där som man känner att man kan börja älska. Verkligen. Och jag har ju gått långt förbi det. Jag älskar ju detta. Alltså, jag älskar det är ditt lag. Och sen de tre inbytarna då. Ja. Det är Ahmed Musa. Mm-hmm. Årgång 2014 när han var i CSKA Moskva. Ja. Väldigt, väldigt snabb, lovande. Diego, brassen i Wolfsburg. Han var ju svinbra då. Otrolig. Ja. Och sen Emmanuel Emenike i Spartak Moskva. Ja. Monster. Mm. Årgång 2013 typ. Där har vi helt enkelt. Ja, otroligt. Här, tycker jag är jävligt bra. Jag har ju liksom aldrig kommit in i det här Ultimate-grejen än. Men jag funderar på nu när man ändå sitter med det här efter 24 att börja göra det och bygga sitt egna lag. Det är ganska härligt faktiskt. Ja. Det har ändå någonting. Ja, det har ju det. Har ni någon liksom klassiker från den här tiden ungefär som ni hade velat ha in då bara från fotbollen? Nej, men jag tycker ju att Ramirez, men om man ändå har honom så tänker jag på Oscar som fanns också. Han tror jag ganska bra. Han var lite klen bara. Ja, men det är han ju. Ja. Han är fin. Ja, men fin. Så att det är väl, skulle man kanske vilja ha. Diego Costa, var han dyrare? För nu vill man ju inte ha liksom... Ja, just det. Lite dyrare. Ja, men det var något år han var väldigt, väldigt bra. Men han har aldrig varit så snabb heller. Det brukar ju vara ganska viktigt på... Men han har bra fysik. Alltså, man gillar ju honom. Ja, verkligen. Och han handlar om andra. Ja, det kan han. Med två snabba yttrar och så bra ingrepp på honom. Absolut, absolut. Ja, den är fin. All right, vad härligt. Tusen tack. Och tack till EA Sports FC 24 som är med och sponsrar Fotbollsmorgon. Stort tack. Grymt. Tack.
Nu ska vi ta oss an fotbollen som spelas på riktigt. Jag får säga. Eller är det på riktigt det som spelas i den turneringen? Eller är det typ någon form av illusion? Ja, det är... Men det är i alla fall den fina turneringen som heter Champions League. Som har fina grundare. Fina grundare. Och är ju en sån här rättighet där en tv-kanal tänker så här att okej, här har vi köpt in svindyra pengar. Nu måste vi ändå ta... våra bästa. Mm. Förvalta. Och förvalta den här... Ja, men den här investeringen. Och då sitter de då... jag tror att han heter Mattias Berg som är då vd på TV4 och kollar ut över sin personal. Och så hittar han då ifrån Skövde Adam Pintorp. Och så tänker han, där är mannen att förvalta min investering. Mm. Så han skickar ner honom till Neapel, tror jag. Där sitter han och har gjort ett gott jobb. Och ser hur trött han är efter hårt jobb i gårdagskvällen. Så att, ursäkta att vi stör dig så tidigt på morgonen. Kanske den hårdaste arbetaren i Sverige. Adam Pintorp, god morgon. Hej, god morgon. Hej. Ja, vad kul att vara med. Jag är inte så nyvaken som man tror, även om det kanske låter så. Jag vaknade lite för tidigt. Så att, ja, inte många timmar man har i kroppen och sömnar, men... Han känner ansvar för rättigheten. Ja. Exakt. Det blev ingen utekväll i Neapel. Hinna komma hem. Det blev ingen utekväll i Neapel. Nej, det blev ingen utekväll, men vi hade ändå lite flyt att, och det, alltså, vi är ju i Sydeuropa och det är det som är så jävla härligt, men stället som ligger vägg i vägg här med hotellet där vi bor, som ligger ganska nära stadion då, de hade ju öppet till 01, och som jag förstår det så ingenting som de hade förändrat bara på grund av att det var matchdag, utan det är kök till 00:45 och det är fan älskvärt alltså. Mm. Ja, men det är det. Hörru du var ju på Stadio Diego Armando Maradona igår och såg då det här toppmötet där mästarlaget ifrån Italien då, de var ju förra året, och då tvåan tror de kom, ifrån Spanien, Real Madrid, gick upp mot varandra i en match med 5 kassar. Hur bra var den här? Gillar du nog att du benämner Real Madrid som tvåan från Spanien? Många hade väl sagt mästaren i Champions League eller någonting. Men alla känner väl till Real Madrid. Vad var frågan? Hur var matchen? Ja. Ja. Även, jag skulle väl säga att... Och jag sa det till min expert Olof Mellberg efteråt, att det var nästan som att han under en period i den andra halvleken fick kämpa för att överhuvudtaget komma in, för att matchen böljade så mycket. Och det finns ju lite förhållningsregler att försöka hålla sig inom ramarna kring när det gäller kommenteringen. Det vet ju du, David, om någon. Och när det böljade så mycket fram och tillbaka som det gjorde under en period, under ganska stora delar av matchen när den verkligen tände till, Då är det bara att hänga med. Och jag tyckte det var väl en höjdpunkt redan när man såg schemat för gruppspelet, att okej, 3 oktober, det är redan andra omgången från Neapel, Napoli mot Real Madrid, och jag tycker att matchen ändå levde upp till förväntningarna, för det var en fantastisk match, och Napoli ska inte skämmas alls för att de förlorar, för de är ju stundtals också väldigt, väldigt bra. Hur bra var Jude Bellingham? Men han var ju bättre än övriga, och i en match med små marginaler så är det ju kanske lätt att peka på att en sån spelare ändå fäller avgörandet. Jag vet inte, saknar nästan superlativ, och det är en ny fotbollsspelare. Man är trött på att prata om den moderna fotbollen, men den moderna offensiva mittfältaren är väl ändå Jude Bellingham. Det är allt annat än en fantasista eller en spelare som bara fördelar eller avslutar eller står för delikatesserna liksom. Jude Bellingham, han är ju kanske bättre än alla på det mittfältet att bryta bollar, täcka ytor. Han tar ett otroligt jobb. Han gjorde några löp på 50-60 meter på tilläggstid hemåt som var direkt avgörande också för att förhindra inlägg och målchanser. Det är en spektakulär spelare, men också en grovjobbare. Och det är väl kanske det som är ett måste då i dagens fotboll.
Det känns som att man har sån himla närvaro också när han är på planen. Liksom att mm. han har, så här, vet, ser någon fin passning som en lagkamrat gör och så typ firar han den lite grann. Eller så här, bara, oh shit. Alltså, det är också häftigt tycker jag på något sätt. Det gillar. Hur märker du det när du är på plats? Ja, eller närvaro, absolut. Och jag tycker att han är närvaro framförallt kanske i form av ledarskap också. Att man ser hur han styr och ställer på något sätt. Och det behöver ju inte alltid vara genom det verbala, utan sättet han agerar på fotbollsplanen känns väldigt självklart. Jag vet inte om ni minns det, jag fastnade också för den här detaljen när han gör sitt solomål då, och han får en den enda lite sämre touchen han gör på väg mot mål. Det är den som får Napolis mittback då, norrmannen Östergård, att ta ett kliv upp. Men då är han ändå så bra i nästa touch att det är det som gör att han får ett så adekvat skottläge och sen då sätter den i bortre. Och apropå närvaro kanske, och både finess och styrka och kvalitet framförallt. Det är häftig spelare att följa, och succén verkar vara obotlig här i Real Madrid. Det som är roligt också att innan han gick till Real så det var ju snack om att han ska lämna Dortmund, han ska gå någonting, och rätt många ville ha honom. Vinicius Juniors uppvaktande och får man säga hetsande för att han ska skriva på för Real Madrid var ju nästan lite gullig. Han satt och skickade sms nästan ett om dagen. Du ska komma till Real Madrid, det här är bra och så vidare. Det är en så fin historia på något sätt, och nu är det de två som verkligen är framtiden för Real Madrid. Det känns som att de bör väl rimligtvis ha någon ganska fin relation hela, och inte en liksom herren på täppan relation. Det där är verkligen intressant, för att vi diskuterade det innan. Alltså Jude Bellingham efter 6-7 tävlingsveckor i Real Madrid, är han redan den största stjärnan de har? Är han affischnamnet efter Benzema? Har han redan på något sätt kommit in i den klubben av alla klubbar och passerat samtliga med kanske Vinicius på förhand då som den stora fixstjärnan? Men det blir ett bra bevis när man hör Vinicius uttala sig om det där, och efter Bellingham-mål, när han gör sin numera redan ganska klassiska målgest, så försöker väl Vinicius förmedla att han ska ta någon form av fotografi där framför. Det tycker jag också säger en del om att Vinicius verkar inte störa så mycket av att Jude Bellingham är närvarande och går rätt bra. De kan nog växeldra det där lite, det tror jag. Hörru du, hur illa är det för Manchester United? Ja, jag vet inte, jag blev chockad när jag såg resultatet. Det var svajigt nät igår, så att jag tillskansade mig den informationen ganska sent. Så att, jag fick också upp någon tråd av negativa rekord då, som hade skett under Ten Hags period i Real Madrid, eller i Man United. Och det var ju en lista som var... Jag tror att det var lång på 20-25 punkter. Så att, det är ju inte så smickrande. Frågan är om... det måste väl ske en förändring där snart. Ni får nog nästan ta det vidare, ni som kanske sett matcher mer. Men krisen är väl ganska djup. Hörru du, om man är från... måste tänka, Västgötaslätten blir det va? I Sverige. Ja. Det är ju... Jag satt precis och funderade på det. Jag tyckte det nästan lät som du pratade östgötska, men är det liksom slätta dialekt då? Ja, det är slätta. Han är från Skövde. Nu försvann han dessutom. Ja. Det var mottagningen som dog exakt. I Skaraborg. Det var när du sa Östergötland som han stängde av. Det är som Gais och... Nu ringde det här. Ja. Det är som Gais och Blåvitt ungefär. Man får göra någonting åt systemet att det inte går att bara ta bort. Men jag är med. Men hon trodde att du var från Östergötland och då samtidigt försvann du och då så sa jag att man får inte nämna Östergötland till en från Västergötland. Ja. Det är rätt med grejen. Men jag tänker så här, det är ändå en trygg uppväxt och så där liksom men det är helt platt liksom. Det hände ingenting. Men så åker han ner till Neapel. Mm. Och så är det ett jordskalv. Mm-hmm. Som du fick uppleva. Hur var det från slätta har ni direkt inte jordskalv riktigt. Hur var det? Var det ditt första? Ja, det var det. Jag hann liksom inte riktigt reflektera över
var jag är ifrån under de sekunderna. Men det är ju en reflektion ändå att ta med sig, helt klart. Det var på riktigt obehagligt. Jag tog några sekunder innan jag förstod vad som hände. Och det var ganska sent. Det var ju måndagkvällen då, alltså dagen innan match. Och jag var på hotellrummet och det skakade. Och sen så började saker välta. Eller det var vattenkokaren eller kaffebryggare på något sätt i rummet som välte. Och då förstod jag att det är nog ingenting som händer här på samma våningsplan eller rummet bredvid. Utan det är nog... Det måste vara någonting annat. Sen lugnade det ner sig ganska fort. Men då tittade jag ut och folk sprang ut på gatorna. Och jag gick ner sen till receptionen. Och det var rätt obehaglig stämning, får man säga. Och så läser man att det var näst starkaste på 40 år. Så att, ja, det var väl... Ja, det hör, det hände grejer. Ja, det kan sluta illa. Lite kontrast mot... Ingen kom ju till skada. Ja. Det var väl några hus då, några byggnader som fick sig en rejäl smäll. Men inga allvarliga skador på personer. Vilket det är lite sjukt. Tur i oturen då för Neapel. Ja, verkligen. Jag hoppas att det inte är ett litet förskalv bara som du var med om. Och om det händer, jag gillar ju det, Adam... Ställ dig i en dörr, alltså så att du har liksom själva dörrkarmen ovanför dig. Så att du står liksom med en ram ovanför huvudet. Inte liksom fritt tak bara. För du kan ramla ner. Du tänker för det. Ja, du menar så, ja. Ja, så att ta hand om dig själv. Så att gärna liksom dörren där in till toaletten. Är det inte skönare då istället för att sitta... få slut på eventuellt lidande. Folk kommer inte hitta mig där under massorna. Mm. Så får jag ligga där i 12 dagar. Ta med en kniv till dörren. Ta med en kniv till dörren. Ja. Nej, men det är sant. Ställ dig vid dörröppningar. Det är det man ska göra. Ja. Men ta hand om dig. Vi får hoppas att det inte var ett förskalv. Och sen så när du kommer hem så kan det vara så att du numera spelar ett lag som är klart för division 6. Därför att ni var ju klara för division 6 egentligen. Sen så blev det ett jättekonstigt resultat i en annan match. Att du är fortfarande division 7-spelare. Men det kan vara division 6 ganska snart. Mm. Ja, vi får se. Det kan kanske bli en julklapp då. Ja, ja precis. Det blir en lagfest. En lagfest. Ja. Tillsammans med... det lovar vi. Ja, det gör vi. Detsamma. Ha det bra. Tack så mycket. Hej. Vore annars ganska kul, David, alltså, om man kör efter din devis att jämföra allting med Skaraborg eller Skövde. Att gå runt sig i Apel och bara, åh, så mycket trafik. Ja. Så här mycket det är inte kötta. Så här skulle de aldrig köra här. Det är en så här kraftig omkörning av någon liksom. Fast det är ju rätt mycket sånt där som folk ändå gör. Har du tänkt på att folk har en viss förmåga att kommentera att tomaterna smakar mycket mer utomlands? Alltså de går ju ändå runt. Oj! Oh, hej. Nej! Nu jävlar ställer det till här. Det är kanelbullens dag. Grattis Göteborg. Jag vill grattis göteborgare. Ja. Stolta fina, tack. Ja. Alltså det tänker 119 så. 119 år. Ja, 119. Ja, det här stort. Är fint. Fan vad mäktigt. Han får bara sitta och sukta. Ja, men, ja, verkligen. Nästan lite elakt att slänga fram dem här framför. Nej, men som en liten tillfällighet då, så är det ju så att en av de mest talangfulla, får vi säga, som har kommit fram i Blåvitt har vi med oss nu. Dessvärre så kom ett tråkigt besked i helgen. Det är att Patrik Karlsson Lagemyrs karriär är över alldeles för tidigt för en så pass begåvad fotbollsspelare och sympatisk herre. Och Patrik, först och främst innan vi går in på din fotbollskarriär och sådär, så får vi väl säga ett gemensamt grattis till Blåvitt och vad ditt bästa och starkaste minne från i din relation till Blåvitt är. Oh, vilken jobbig fråga, det finns så mycket. Det är... Gud... Ska vi börja med det sämsta då? AIK hemma 2019 kanske? Ja, alltså det var en bra dag var det. Men det blir också inte fair att ni ger mig de här frågorna så här tidigt på morgonen. Jag har sagt att jag behöver tänka det första jag gör. Jag vaknar på riktigt för 5 minuter. Ja, jag fattar. Nej, men, jag vet inte. Det finns så mycket. Det är liksom cupguldet ändå 2020. Även om det blev ett antiklimax med coronan och allt det där. Så...
Jag menar, jag har många fina minnen. Det är kanske första med debuten var jag, det är något, alltså någonting speciellt ändå, tycker jag. Mm. Hörru du, var det ett svårt beslut att ta att avsluta karriären? Alltså blandade känslor kan man säga. Svårt beslut var det inte. Fast ett otroligt tufft beslut alltså. Var det du som tog det liksom, eller? Alltså det är klart, alltså det är jag som har sista ordet typ, men det blev ju ändå ganska liksom, med tanke på att jag ändå pratar med mycket folk och de som liksom har koll på det här med min kropp och sådana bitar, så var det liksom, jag vet inte, man fick prata med många personer och så fick man ju ta ett gemensamt beslut och det blev liksom att majoriteten var att det får räcka nu för ditt eget bästa typ. Men hur sargad är kroppen? Alltså hur, om man tänker, jag förstår att du inte kan spela elitfotboll, men vad kan du göra idag utan att, alltså hur handikappad är du utan den här skadan? Ja, det är en full rimlig fråga faktiskt. Nej, men jag har ändå kommit till det stadiet just nu i min rehab som jag ändå kände efter ett tag kanske att det här är nog mitt mål i det här, att kunna springa, att kunna spela fotboll på en lugn nivå. Kan spela paddel, tennis, de här bitarna. Så det är ungefär där jag är just nu, men att liksom jag testar ändå för att fortsätta köra lite hårdare rehab liksom. Men då fick jag bakslag liksom. Så jag kommer aldrig hela mitt liv ta en maxlöpning framåt och köra en 90 graders rytmisk förändring i samma fart liksom. Mm. Vad är det när du säger för bakslag, vad är det som händer då? Svullnad, glapp i knät och de här bitarna. Sen så är det liksom, det sköna är att eftersom jag inte forcerat den här gången, så är det första gången på typ 5-6 år jag kan vakna utan ont liksom. Men om man tittar tillbaka, du har ju drabbats av skador alldeles för många gånger och man, det är nästan på en nivå där man känner, ja men verkligen så här, nej, det får inte hända igen. Finns det någonting när du kollar tillbaka att ni borde kanske ha tagit det mer lugnt liksom, och inte stressat tillbaka de tidigare gångerna? Alltså att ni hade liksom, finns det någonting i det som du kan ångra i det här? Det jag kan... Nej, på det sättet. Nej, alltså inte den här liksom att man skulle ta det lite lugnare och de här bitarna, men jag hade nog opererat ledbandet innan och stabiliserat det, för den var lite uttänt, yttre ledband. Och det var nog därför det gick sönder den här gången. Alltså att det gick sönder tillsammans med korsbandet gick sönder. Typ. Det hade jag velat fixa, för då tror jag att jag inte hade dragit det i den situationen just. Mm. Sen vet man inte om man hade gjort det annars såklart. Det finns ju någonting, tycker jag, här spännande med underlagsbyten också. Mm. Alltså, jag tror inte att man har kanske forskat eller kollat vad det ger. Med ena veckan så är det konstgräs, nästa vecka är det gräs. Och liksom vad spelet på konstgräs ger. Vi vet ju att det har funnits viss skaderisk på naturgräs när man fastnar med dobbarna och man får de här vridningarna. Men då känns det som att det är ju en... Då sitter man ju fast med knät och jag fattar att det kan hända något. Mm. Men jag vet att du har varit lite kritisk mot konstgräset också, och jag vet att andra spelare också har luftat liksom viss kritik mot det hela. Hur skulle du formulera liksom kritiken som du har mot underlaget? Alltså, nu är det ju otroligt skönt som att jag ändå har avslutat karriären, så nu slipper jag vara så jävla PK hela tiden. Mm. Liksom, om du får mena. Ja, jag fattar. Men, ja. Nej. Jag har full förståelse för alltså konstgräs och de här bitarna. Problemet för mig var att jag har tränat på gräs
i 5-6 år liksom varje dag i IFK Göteborg, kommer till ett konstgräslag och känner ganska snabbt att herregud vad min kropp inte är van med att träna på ett dåligt konstgräs varje dag, oavsett värde liksom. Jag kommer inte ihåg senast man liksom så här att vi i Göteborg bara, ja, nu är det svinvarmt ute. Det är liksom kokar, men vi ska träna på en alltså sträv konstgräsplan. Jag tror aldrig har gjort det de senaste 5-6 åren, om ni förstår vad jag menar. Mm-hmm. Och en sträv konstgräsplan är ingen bra konstgräsplan. Så jag märker liksom så här själv på min kropp liksom, fan vad mycket stryk jag tar i leder och de här bitarna. Sen så var det ju just det här med uppe i Uppsala att den, alltså det konstgräset, det var så dåligt. Och så undrar man liksom så här att Uppsala som stad, Sveriges fjärde största stad, Sirius, som har ändå börjat bygga någonting för att ta nästa steg. Att kommunen inte liksom, jag vet inte, det kändes som att de, jag vet inte, jag kanske kommer från IFK Göteborg där man får med de här förutsättningarna och en större klubb och det ena och det andra. Och det visste jag att jag skulle komma till lite mindre, men det var ju typ liksom så här, jag är glad att vi inte hade bil uppe, för det fanns ingen parkering. Det hade de inte fixat till laget. Du var tvungen att vattna planen en gång fick du. Du fick liksom så här, du får en minut på den vattna planen. Och så får du hoppas att den håller hela träningen typ. För att de inte ville betala mer liksom. Och så här, bara, nej men vi ska nog byta ut konstgräset nästa år istället. Det skulle ha varit i år, men det var... Det var lite för dyrt nu. Och så tänker man liksom så här. Okej, okay. Så ni tror att det kommer bli billigare så då? Liksom. Men hur? Och dessutom så kommer de ju, alltså det här, de här små svarta plupparna som är gräset, granulat, det förbjuds ju av EU, så att man byter ut det till sand dessutom. Så ja, jag Sahara, tror att, Sahara sand. Exakt, så att alla som var på Tele2 och spelade i våras så fick de här brännskadorna. Man kan ju säga att det var liksom premiumvarianten, den dyra varianten av den typen av konstgräs. Tänk när den billiga varianten kommer till studenternas. Det ska bli spännande att se. Ja, det är så mäktigt. Glas. Ja, verkligen. Men jag tänker på när du blev värvad dit då till Sirius och typ om, alltså förmedlar, det är mycket snack om agenter och så nu. Jag kan tycka att det är en sån sak som man som förmedlare ska typ kanske hjälpa till och hålla koll på som rådgivare. Att så här, du förresten, du har ju skadat dig en del, de har den här planen, att man liksom, hur mycket var det snacket igång när, ja, men när du värvades dit med dina skador, med underlaget, med... Ja. Nej, alltså det är klart att jag visste ju att... Alltså ett, att det var konstgräs. Sen så tror jag att jag ändå kände mig så pass desperat typ att jag bara, jag måste ta den här chansen för att få spela fotboll och framförallt spela den fotbollen som jag vill spela. Och det var det enda som var på bordet då. Så det var liksom så här, jag tänkte inte så mycket på det. Men det var faktiskt på riktigt när jag väl kom upp där. Så insåg jag bara, fan, har jag tänkt igenom det här? Men sen så var det liksom så här, det var liksom, jag kände mig då tvungen att gå dit. För mitt eget bästa liksom. Men det är som du säger där faktiskt. Att undra om många har koll på det här egentligen. Det var känslan man hade när man fick en inblick lite grann i laget som du hamnade i. Alltså vi spelar och så här. Det kändes som att det var ett lag med en väldigt fin lagsammanhållning. Att det var bra häng mellan er. Hur var det liksom den delen i Sirius? Har jag uppfattat det rätt? Ja, men på ett sätt. Fast ändå liksom så här. Det finns ju alltid grupperingar i lag och sånt. Men jag kom ändå in bra. Liksom enkelt. Fina gubbar. Det som jag kände var liksom lite speciellt med Sirius kontra Blåvitt såklart. Med bara med min erfarenhet. Det är att det känns som att det var otrolig rullians på folk. Om du förstår vad jag menar. Liksom så här, man visste ju också att
alltså för mig så var det också så här väldigt märkligt när på sommaren när både liksom Shabani och Seidan går till större klubbar i Allsvenskan. Det har inte jag varit med om innan. Liksom att även om Blåvitt haft det tufft det senaste så är inte de bara, ah, nu har vi gjort en monsterförsäljning här nu. Och han går till Djurgården liksom. det har inte hänt liksom. så det var ju liksom mycket rullians där på spelare. Och det var ändå någonting som man tänkte på. Alltså, jag tror aldrig träffat så många människor på samma år. Liksom det kom in där och sen så träffade jag dem. Och sen så bara försvinner typ fem pers. Och så bara kommer in fem pers. Och sen lämnar tre pers och sen kommer inget tre pers. Men de har ändå lyckats hålla fötterna på jorden med allting och att man ändå känt sig välkommen och sådana bitar. Så det har varit, det är fina människor där uppe i studentstaden. Som Hörru du, jag tycker det var väldigt fint utav Tobias Hysén när han beskrev, och han var ju verkligen genuint berörd utav att du var tvungen att lägga ner karriären. Just det att han haft en så lång relation med dig redan innan Blåvitt och att han ändå kände ett visst speciellt ansvar för dig i Blåvitt också. Så att, det var vackert och det sa han då i Hunden, katten, glassen i deras podd om IFK Göteborg. Hur, liksom, vilka spelare, för jag tänker Tobias Hysén kanske var en av dem som ändå liksom såg efter dig lite grann, men vilka spelare har betytt mest för dig under din karriär som du kanske har hittat inspiration ifrån? Tycker att jag måste nämna Robin Sörer. Jag kände ju inte honom innan överhuvudtaget, innan han kom tillbaka liksom. Och jag kommer ihåg någonting, att jag var ändå, min första träning med Blåvitts A-lag så var Robin Söder där, och man visste ju det här att Robin, han slog igenom ganska tidigt och så. Och det var liksom så här, det var ju en spelare man såg upp till väldigt mycket. Och så kommer ju han tillbaka och jag skulle spela med honom liksom, så han skulle vara topp, jag skulle vara tia. Vi hade nog pratat lite liksom, men på något sätt när man väl träffade honom där, så blev man liksom så här, hur ska jag bete mig mot den här gubben? Han är ju, han är ju lite bättre än vad jag är som människa liksom. Han är ju adel, det är inte jag än. Okej. Viktigt tillägg där. Men vänta, vi måste bara säga, är det blod på Robin Söder på riktigt? Det är väl inte det. Är han och Lagerbjälke? Nej, han är inte formellt sett av det. Nej. Han är inte, okej. Men det är Blåvitt. Okej, all right. Absolut. All right. Jag behöver kolla så att jag inte behövde liksom dra någon så här riddarhusgrej med ringa upp honom och ta på sig skjortan. David gillar väldigt mycket fancy människor. Ja. Det hade ju varit riktigt kul nu om ni hade ringt honom och bara, ursäkta mig, men stämmer det här? Adel. Och hänvisat till dig. Då hade han bara liksom, va? Det måste vi nästan göra bara för att. Hästra. Där är Staffan Lindeborg ifrån också. Mm. Vet du vem det är? Staffan Lindeborg, ja. Kvartsfinal. Ja, kvartsfinalen. Låt oss höra på berätta nu. Nej, men och så liksom så här, egentligen inget speciellt så, men det var ju att han blev, alltså för mig har han alltid varit nummer 11. Och jag hade nummer 10 och liksom tänker så här att i Allsvenskan när man ska gå in så går man alltid i nummerordning. Så jag ställer ju mig framför honom. Och sen när vi står där ute på liksom line-upen och kommer ut på Ullevi, och då kommer han fram bara liksom så här typ, jag menar, du, vad håller du på med? Varför går du före? Och jag bara, nej, du får fel nu. Fan, nu kan vi ju skjuta liksom Blåvitt rätt ner i superrätten, för nu är det inget självförtroende på mig och tappat liksom allting. Relationen med honom är ju förstörd och sådana grejer. Men det var liksom så här, för att det, för mig var nummer 11, det var Robin Söder liksom, den mäktiga Robin Söder. Men det som jag egentligen vill komma fram till är att vi bondade ju så otroligt fint.
Liksom när han bara, ja, nu har jag sagt till att du och jag ska dela rum, by the way. Ta med ditt PS4 så spelar vi lite NHL. Jag bara, du NHL? Du är trebarnsfarsa. Och du hatar NHL egentligen, men du bara, ja, okej. Ägnar en vecka åt att läsa på med NHL. Vad är det, liksom? FIFA. Eller PlayStation. NHL, är det band? Kan man vara lite sött? Ja, Sirius då. Är Sirius med? Ja, vad mycket det är. Ja, det är bra. Men har ni kunnat prata... Varför blir det ingen hockey? Eller hörna? Liksom, också märkligt underlag här, alltså. Men har ni kunnat prata någonting nu efteråt? Jag tänker, han hade ju också en karriär som blev ganska skadedrabbad och sådär. Har ni pratat nu i dagarna? Nej, vi har inte pratat i dagarna, men han har ju vetat om min situation ganska länge, om man säger så. Jag hade ändå känt på mig att det skulle bli så här ganska tidigt ändå. Och jag och han, vi pratar ändå ibland liksom. Han ringer mig och... Vill spela NHL? Nej, vi gör inte det längre. Jag spelar inte så mycket tv-spel. Det gör inte han heller liksom. Han har ju börjat jobba nu liksom. Nu är han så här riktig knegare, trebarnsfarsa. Ett hårfäste som en 60-åring och de bitarna liksom. Så att nej, men han vet att han har betytt mycket för mig och de här bitarna, så vi vet vad vi har varandra liksom. Vad ska du göra nu? Alltså, förlåt, nu avbryter jag dig. Nej, men det, jag märker att jag pratar så. Nej, det är bra. Det är helt rätt. Ja, nej, att han är nog den som har betytt mest för min seniorkarriär då, får jag säga. Mäktigt. Ja, David undrar ju så fint här, vad väntar nu för dig framöver? Jag har vad ska man säga, jag har ändå tänkt ganska mycket innan allting blev så här officiellt nu i helgen typ. Så helgen har blivit så jävla konstigt typ. Det var så jävla mycket känslor och de här bitarna, men jag ska gå och träna kurser inom fotboll. Tycker det är alltså väldigt, väldigt intressant. Jag har redan börjat lite. Jag har pratat med liksom Ferran som jag hade i Blåvitt, som är i Malmö. Också fått hjälp av en som heter Linda Breding som också var i Blåvitt där. Och fått vara med lite när hennes son träna. Och jag tycker att det är så otroligt roligt. Liksom fotbollen på andra sidan, om ni förstår vad jag menar. Och eftersom att man är en sån fotbollsnörd, så har jag nog svårt att se mig själv att sluta med fotboll helt. Utan jag tycker det är så roligt. Så att någonting inom fotboll ska jag försöka göra. Snacka lite också om att hjälpa liksom folk som vill ha hjälp. Unga spelare med små liksom individuella träningar och tips och sådana grejer snackar vi om också. Så det finns ändå lite planer just nu. Gör det. Jag vet ju att Pontus Wernbloom, han har ju hybris, och det första han sa när Marcus Berg liksom så här, nej, jag måste tyvärr sluta, min rygg sätter stopp. Då är ju Wernbloom inte så här, åh vad tråkigt, utan aha, han ska vara med i hundekattenglassen. Det är en sjuk man vi har att göra med. När alla andra tycker så att stackars Mackan. Då ser han bara hundekattenglassen. Han ser möjligheter. Ja, och det möjligheter. Kommer ju inte fel. Och så tänker jag, med tanke på din relation till de där pojkarna och att den där podden ligger där och skulle ju behöva lite mer koll på grejerna. Är du tillfrågad? Tillfrågad. De har ändå... Jag har ändå varit med där innan, men det var ju inför... Som Sirius, ja precis. Ja. Nej, exakt. Men det finns säkert någon möjlighet att man kommer vara med någon gång där och få dem lugna sig lite och ta det lite lugnt här nu och få lite
liksom så här, till och med Bjärsja har blivit bra i podden, det trodde jag inte. Nej. Det är liksom så här, det är så sjukt. Man märker det så tydligt från de första avsnitten, och var som en liten mus, du vet. Och var tyst. Men nu har jag liksom blivit en riktig medieprofil här nu. Så vi får se. Jag hoppas att man kommer in i den här, vad ska man säga, den här poddvärlden här nu. Det hade också varit kul. Mm. Men du är alltid välkommen hit, ska du veta. Ja, du har en stående plats här. Här får du alltid vara. Ja, men ni börjar ju så tidigt. Det är du och en som heter Myggan som tycker det är lite väl tidigt. Vi andra har vant oss vid det. Jag ska bara säga det. En fråga om Mattias Bjärsmyr, och folk som inte har koll på det. Spelade ju 1000 år i Blåvitt. Mm. Och har ju gjort sitt namn i form av den som har spelat flest matcher, om inte jag har helt fel, för klubben. I modern tid. En av dem i alla fall. Ja, jag tror att det är han. Ja. Ja, strunt samma. Han, precis som du säger, han poddar ju på och har ju blivit en profil. Men min fråga är, har han alltid haft problem att läsa av ett rum? Därför att vi var på en golf, det var så att Drottning Silvias barnsjukhus, de liksom samlar in pengar till barn. Ja. Alltså det ska bli så bra förutsättningar för barn då. Och då är det någon hetsig snubbe som kliver upp till det där utslaget där hunden katten glassen då är hålvärdar. De sponsrar det här hålet. Mm. Och killen, och det är tydligen så att den som har sämst utslag, alltså sämst utslag, får VIP-biljetter till en blåvitt match. Så att det är det som är grejen. Och så är det en gubbe som går upp som är svinhetsig och tycker att det är hur viktigt som helst med den här golftävlingen. Vi vet nästan en supnazi fast en golfnazi. Och han ställer sig upp och liksom, så alla måste vara helt knäpptysta. Och så drar han iväg jordens skitslag. Och då hör man Bjärs. Alltså du vet, nästan direkt efter bollträffen. Ja, det är väl bara att lämna ut de här biljetterna till den där med en gång. Och du vet, det är sånt jävla hån. Alltså, det är brutalt. Och han läser inte av allt. Det är ingen mått blod i Bjärsmyr. Och den här killen, han vet inte vad han ska ta vägen. Han bara, vad fan styr du? Och vetar upp med driven mot Bjärsmyr. Ta det lugnt, säger han. Och bara går där, fån skakar på huvudet. Och han bara, du har ingen fingerspitzgefil, Bjärs. Alltså, ingenting. Och det värld såg han bara, nej. Men har han alltid haft det även i laget, eller? Ja. Alltså, det är så briljant egenskap. Och det har ju varit, alltså, det har ju varit på gott och ont. För att det, liksom så här, när man väl har liksom så här kommit upp i Blåvitt, så, du vet, han har alltid varit så. Men han har alltid varit så mot alla. Det är liksom det som har varit så här att jargongen när man kom upp till Blåvitts A-lag, den var ju tuff liksom. Mm. Det har det ju alltid varit, nu har det ju minskat såklart. Men med just det med Bjärsja var ju att han kunde ju lika väl säga en sak till en som gör sin första träning liksom. I Blåvitts A-lag kommer upp där, du vet, alltså, han sitter liksom så här på mötet, han är så nervös liksom, han är så nervös, och så kommer Bjärsja bara, idag får du inte göra några misstag då. och sen massa grejer, alltså, jag vet inte, han sa så många roliga grejer liksom så här, om ska ta någon som kommer på rak arm, jag kommer ihåg det var på match, vi har hörna, eller de har hörna, och så bara, nu får vi fokusera här nu liksom på, nu ska vi fan inte släppa in mål. Och istället för, du vet, en målmänniska, så bara, är det någon som har koll på, är det någon som har han nummer 13 där liksom? Så var det ju en som hade med all förmodan haft hjärnskakning och sånt, och har den här typ pannband eller hjälm, du vet. Som var, är det någon som har koll med hand med hjälm eller? Koll på hand med hjälm. Är det du som har hand med hjälmen där eller? Ja, ta han då, jag skit
skiter i all. Liksom. Han får ju inte nicka ändå. Liksom. Och de här grejerna. Typ sådana grejer. Även läkaren Bjärsbro bara, han ska inte nicka dem mer. Vi skiter i honom. Skiter honom, det finns inte möjlighet. Han ska nicka den här bollen. Så är det lugnt. Liksom. Hör ni hur det börjar surra här inne? Eller? Ja. Ja, men du, vad härligt. Men du, låt oss hålla kontakten framöver. Sjukt tråkigt besked att du slutar, men måste fan säga, är det 2020? Poja tränare. 2019. Den våren. Fy jävlar vad du var bra då. Herre jävlar. Det är uppskattat att höra. Tack så mycket. Okay, man vill ju också säga tack för ett cupguld också. Verkligen. Ja. Det var stort. Verkligen. För er. Härligt, Patrik. Låt oss hålla kontakten. Nu ska vi försöka hantera en ilsken mygga här i studien. Ja, stort lycka till. Tack. Tack. Du med. Ja, ha det fint. Ha det bra. Hej då. Vi är alltså strax tillbaka och då är det inte myggfritt längre i studion. Välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om toppligorna i Europa. Idag, mina vänner, ska ni måla era svar. Tyska ligan har högst målsnitt i Europa. Vem sköt hem den tyska ligatiteln 2001 i slutsekunden? Tiden är ute, lägg pennorna. Rätt svar. Patrik, ja det är ju du. Helt rätt. Ja, den som vet mest vinner mest, så är det. Tack för idag. Grattis Patrik. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. David Fjäll, David Hellström. Han är inte släkt med Håkan trots att båda två är från Göteborg. Elsa Alm, inte släkt med Andreas Alm. Och så har vi Myggan. Hur jag har däremot en bror som heter Andreas Alm. Vad säger du? Jag har en bror som heter Andreas. Så och, det blir ju samma... Du har en bror och en obror. Exakt. Okay. Som dessutom delar födelsedag med Zlatan. Så att, det var ju det igår. Igår? Mm, exakt. Ja, jävlas. Du är ju smygnagare. All right. Hur är läget, Myggan? Ja, jättebra. Och det är det? Livet leker. Ja. Jag skulle nog säga att det gör det. Ja. Vad härligt att vi är på samma nivå. Ja. Ja. Vad är det som gör att du studsar runt i Stockholm och känner dig spirituell? Nej, jag vet inte. Jag överdrev. Okej. All right. Vi ska inte grotta ner oss mer. Jag fattar. All right, det är onsdag och det innebär ju att vi ofta brukar sitta och prata bomben. Mm. Eller hur? Och, kul spelform. Ja, och nu är det väl... när jag tittar på den där matcherna så känner jag att det osar Champions League. Exakt så. Dag nummer 2. Ja. Och första matchen i Newcastle Champions League på 20 år något. Eller vad blir det? Ja. Ja, länge sedan, ja. I alla fall. Men vi fick 3 bra matcher. Dock så tror jag att vi har 3 stycken borta lag som kommer vinna, som ni ser. Och vi får hoppas på mycket mål och lite stök. Ja. Ja, om vi bara stannar till innan resultatet. Ja. Men vilken match känner ni kittla mest här? Newcastle PSG. Alltså det är ju inte särskilt älskvärda lag. Nej, så säger det. Alltså det är verkligen så här. Ja, men det är ju spännande med det här ökenderbyt, eller? Ja, det tror jag. Gulfstadsderby. Ja. Ja, men Leipzig City möts ju varje år.
Så det är inte så kul. Ja, men det, eller visst känns det som att ja. De alltid lottas och, och Porto och Barcelona känns också att de är med varannat år i samma. Men det är väl lite den extra matchen kan väl ändå. Ja. Den tycker jag är roligast att kolla på. Sista, Porto och Barcelona. Den andra. Man ska välja. Mm. Mm. Men det är ju Celtic Lazio ikväll. Det tror jag är kul. Ja. Mm. Ja. Det är roligt. Men är det tidiga matchen eller? Nej, men är det senare? Röda Stjärnan och Young Boys också. Är den tidig? Nej, ser också. Vilka har de tidiga matcherna då? Ja, det är... Alltså om inte Röda Stjärnan Young Boys, det är ju liksom den optimala tidiga matchen. Antwerpen Shakhtar, det är riktigt. Svårsålt. Right, det fanns en massa. Den ska jag sitta bänken framför. Fan, alltså, det är min match ikväll alltså. När Röda Stjärnan ändå hamnar på sena matchtiden, då vet man att det är något skräp som ligger där nere. Den är svårsåld. Men det är ju Atletico Madrid, Feyenoord. Ja, men, kvart i sju också. Det finns en gammal beef där med han Arne Slott och Simeone. Ja. Men det hade ju varit roligt om Feyenoord hade haft hemma. Ja, mycket roligt. Eller ja, mycket. Det är det man vill åt när de ska in. Feyenoord är väldigt bra, så det är kul. Ja, ja. Mm. Ja. Men vad fan vad roligt. Okej, vi tar då Gulfstads... det här jävla ökenderby, det är väl fan det är. Gulfstadsderby. Ja, men det är ju öken runt omkring. Det finns inget... Det är inte så att det är... Oljederby. Mm. Oljepengarderby. Okay. Shake derby. Det har blivit lite polare med i och med klubbköps eller exercisen. Ja, ja. Finns det mer lite mer vänskap än man där. All right, vad vi kallar det för nu? Shake derby. Ja. Nej, men det är nationsägda klubbarna möts där i varje fall. Och jag tror det blir stor stryk. Jag tror inte de gör måns gång Newcastle. De känns väldigt ovana mot Milan. Och jag tycker PSG är dock lite sämre helg, men de är mycket mycket bättre. Det tror jag visar sig då. All right. Mm. Gör Isak mål, tror du? Spelar han på start? Alltså, jag tror att han kanske kommer göra... Han har varit nu har ju varit bänk liksom i ligan. Men det är väl den där stora klubbproblematiken som verkar vara en grej. Hur då? Att? Han inte presterar så bra mot större klubbar. Ah, men han Sheffield United och ligacupper och sånt går rätt bra. Ja, de har poäng där. Det är svårt. Nej, men jag hoppas att han startar. Det är nog bra för dem. Jo. Mycket bättre. Jo. Sen en till sånt här då... Red Bull derby. Så det kan sluta 7-0 till City också. Men de är inte så bra form City, ska man säga. Nej. Så att vi hoppas på, jag menar Leipzig tappade 2-0 mot Bayern München här helgen. Men vi kan hoppas på 2-2 igen och en rolig match. Jag tycker det är kul att se City utan Rodri, för de blir mycket ihåligare. Mm. Mer underhållning. Lite sömnigt annars. Ja. Och sjukt när det man pratar gärna om andra typer av spelare. Mm. Men det är vissa typer av spelare. Motorn, de är borta i vissa lag. Att det verkligen märks att det är... Väldigt sant. Ja. Väldigt sant. Porto gör mål på Barcelona, men Barcelona kommer att vinna matchen. Barcelona med rätt mycket skador, men de har ju rätt mycket... Fetrupp. Ja, precis så. Precis så. 216 kronor. Så mitt råd är att gå upp med tre kompisar. Så har du en bra lunch dagen efter. Yes, det och det här är ju ett spel från Svenska Spel. Sport och Casino AB. Åldersgränsen är 18 bast. Och om upplever problem så finns stödlinjen.se. Tack Myggan. Apropå problem håller jag på att säga. Så är vi i en tid i vårt kära land där det blåser obehagliga vindar där ute. Och mörka krafter tar ett allt större grepp om samhället. Vi ser skjutningar, vi ser sprängningar, vi ser ett våld som bara eskalerar hela tiden. Och tyvärr får vi säga så har det ändå nått till fotbollen riktigt ordentligt. AIK slår arm till föräldrar om att gängkriminella rör sig vid träningsplanen Skytteholm. Förra veckan dog en ung man i anslutning till Mälarhöjdens IP. Och ungdomsklubbar i Uppsala har valt att ställa in eller flytta matcher i utsatta områden på grund av rädsla. Det är faktiskt så att motståndarlag inte vill komma och spela mot Sirius. Bland annat när de har sina matcher i vissa utsatta områden. Vi hade besök tidigare under året utav Fredrik Gårdare. När vi pratade just om agentverksamheten och liksom de problem som finns i fotbollen. Och då sa Fredrik till oss att han ser också det här gängkriget krypa längre in i fotbollen. Och har även liksom försökt att flagga för det här. Tyvärr har det ju blivit värre sen du var med Fredrik. Först då god morgon. Men när du var med så såg vi inte ett samhälle som ser ut som det gör nu. Och det blir ju
konsekvenser även för fotbollen som vi hör både från Uppsala och här i Stockholm. Och i Stockholm som också stängt ner vissa fotbollsplaner efter skjutningar. Om du, Fredrik, ska liksom bara utifrån ditt perspektiv försöka ge en lägesrapport. Hur illa är det ställt med fotbollen i relation då till det här gängkriget som vi ser? God morgon. Det är ju delvis ett problem som vi haft under många år för fotbollen framförallt, men även andra idrotter som finns i utsatta områden. Det här är ju det nya är nog att vi nog pratar mer om det nu, och att det är jättebra då att en stor förening som AIK uppmärksammar det, att det uppmärksammas ute i landet hos föreningar och att Sirius påpekar det här igår. Det är positivt, men problemet har funnits under flera år med gängkriminalitet som finns i fotbollens omedelbara närhet och på planer, i omklädningsrum och även i konferensrum. Sen har vi en jättetragisk händelse då med ett mord på en idrottsplats förra veckan. Där det då pågick både fotbollsträning och hockey och tennis. Och där väldigt unga barn blev vittne till det här mordet. Och sen har vi det här gängrekryteringsförsöket då, som är ett direktrekryteringsförsök hos AIKs ungdomsverksamhet. Men det här är någonting som löpande finns där, och fotbollsledare där längst ute får kämpa med det här ganska mycket, har gjort det i flera år. Det är jätteallvarligt naturligtvis, därför att det är barn det handlar om i många fall, ungdomar som då idrotten har ansvar för och som föräldrar lämnar till idrotten. Så att det är klart att det är ett jättestort bekymmer för fotbollsföreningar med flera, hur man ska då, om vi får använda det här konstiga ordet, hantera det hela. Sen till lägesbilden är det ju jätteviktigt att påpeka att idrotten och fotbollen här då är en så superviktig god kraft för att då rekrytera barnen åt rätt håll i livet. Så att fotbollen får absolut inte backa undan, utan fotbollen måste få uppbackning från stöttande resurser. Då pratar vi allt från idrotten själva då, när det gäller ledarskap, förbund, med kommuner och deras ansvar, de som ändå äger många av idrottsplatserna, och polisens ansvar att stötta när då grovt kriminella är inne i fotbollen eller vill in där, eller då försöker få med sig barn därifrån. Det som man undrar lite grann över är ju att du var ju tidigare chef för polisens aktionsgrupp mot kriminella inom idrotten. Den finns ju inte kvar nu, men givet att läget är som det är nu och många pekar mot en idrottsförening, men deras spetskompetens är ju idrott. Det är ju inte liksom att hantera sådana här kriminella element. Alltså, borde inte polisen eller någon annan institution hjälpa klubbarna ännu mer? De har ju faktiskt inte verktygen för att hantera det här. Och jag tänker liksom, det är många som lämnar sina barn, som du säger, på idrottsplatser. Alltså, hur kan man hjälpa till att skydda barnen från det här? Ja, jag har påpekat det här. Jag har gjort en nationell lägesbild tillsammans med ett gäng kriminologer i våras. Där vi påpekar det här. Dels då att polisen hade en specialistresurs som kunde stötta omedelbart och även jobbade långsiktigt och strategiskt med problemet. Men den finns ju inte längre, utan det är ju ojämnt helt enkelt. Det finns ju lokalpoliser som har ett stort intresse och engagerar sig mot fotbollen. Men på andra håll så är det sämre med att få stöttning, och det är betydligt svårare att komma fram till en polis som vet hur det här fungerar och som då även kan agera. Så här läggs det större ansvar nu än tidigare på idrotten själva.
Och det går att göra mer från idrotten. Sen får man inte alls på något sätt lägga att det här är idrottens ansvar att ta hand om grov kriminalitet som de utsätts för. Men det har varit för defensivt och då avsatts för få resurser från idrottens sida. Sen finns det väldigt duktig kompetens inom idrotten. Det finns många personer både på förbund och SHL och SEF som kan de här bitarna väldigt, väldigt bra. Men de mäcklar inte med den stora problembilden då, för att vi pratar ju om väldigt, väldigt många, 20 000 idrottsföreningar har vi till exempel. För att bara ta en snabb där. Men Fredrik, det intressanta är att det är ganska lätt att landa i, ja men SEF-klubbarna. Men det vi ser nu när det börjar påverka fotbollen, det är ju att det är icke-SEF-klubbar också som drabbas av det, som inte har de här säkerhetsansvariga på plats eller har de här stora organisationerna. Det är där det är nu du börjar liksom krypa ner och påverka på ett helt annorlunda sätt. Du säger 20 000 föreningar. Så hur kan de skydda sig? Alltså jag fattar att AIK med Henrik Kock eller andra liksom stora föreningar som omsätter över 100 miljoner och i vissa fall gör väldigt stora vinster har råd att ha de här typen av personal och kanske kan ta tag i det, som du säger, klubbarna kan göra mer. Men vad kan en vanlig liten breddklubb göra? Ja, det är korrekt att de stora föreningarna har ju resurser och men även de har problem. Absolut. Men tittar vi på de absolut de små föreningarna längst ute i de mest utsatta bostadsområdena, så har ju jag och då den tidiga aktionsgruppens team, vi har ju åkt ut många gånger till livrädda fotbollsledare, tränare, ledare, styrelser, ja allt möjligt, spelare, domare, för att bara inge trygghet och lugna ner och även då agera mot den som håller på och hotar. Det är jättesvårt naturligtvis det här, men det är jätteviktigt. Jag träffade en domare. Jag träffade ett helt gäng idrottsmänniskor i Göteborg förra veckan. Och det är bland annat en domare som påpekar att det står en eller flera personer vid sidlinjen, fokuserar på domaren och har ett hotfullt signalvärde riktat mot domaren. Och vad ska han göra då? Han kan inte ringa 114 14 och sitta i kö flera timmar. Matchen pågår. Skulle han komma fram till polisen, skulle polisen skicka en bil för att det står någon och ser hotfull ut vid en fotbollsplan? Nej, knappast. Så att det här är bekymmersamt om man då använder ett milt ord, och det är ju då oförlåtligt som AIKs vd säger angående att hur vi tar hand om barnen. Här måste de få alltså en hantverksskicklig stöttning och detta 24-7. Det är det vi lägger fram i dels från aktionsgruppens erfarenheter och i våran lägesbild från aktionsgruppen, och vi lägger fram den nu då kriminologisk lägesbild. Så att jag hoppas verkligen att den här diskussionen som även ni är ju jätteviktiga i det här, att det här fortsätter och att det blir någon form av verkstad. Jag är nyfiken på det, hur det hantverket ser ut liksom, och hur vad ni lägger fram för liksom, ja, men lösningar på det här. Men rent konkret, vad gör man när AIK ringer och säger det var någon som försökte rekrytera en av våra spelare till ett gäng? Det man gör när AIK ringer är att man svarar. Någon måste svara, och det rings liksom inte på kontorstid, utan detta är på kvällar och helger, kanske mitt i natten. Då måste någon svara och någon måste ge respons omgående. Och det som, så som vi jobbade, var att vi sa att vi kommer. Du behöver inte förklara allting här just nu i det här första samtalet, utan vi kommer direkt till dig, så sätter vi oss, tar en kopp kaffe och så går vi igenom hela situationen och vad som har hänt och vad som kan hända och analysera det hela. Bara att göra det är så oerhört värdefullt då för en fotbollsledare. Jag funderar på en sak också, för det är klart att det är väldigt allvarligt när
alltså elitklubbar hör av sig, AIK som exempel, men även när Sirius liksom meddelar att man ska flytta matcher och, eller ställa in matcher och sådär. Men jag tänker att sådana saker är ändå saker som kommer upp till ytan där man flaggar och det blir liksom offentligt att den här situationen sker. Finns det även anledning till att oroa sig för de saker som sker men kanske inte kommer upp till ytan utan det som sker i fördolda? För vi vet ju att idrotten är väldigt ja, men påverkad av, liksom, eller försöker bli påverkad av yttre faktorer och många som liksom försöker komma in och ställa till det, så att säga. Ja, det är ett jättestort mörkertal. Det är tystnadskulturer på olika sätt runt det här. Det är normaliserat i vissa fall och det är då rädda människor. Och jag har varit i Angered till exempel och Biskopsgården och träffat fullständigt livrädda fotbollsledare som har varit med under många, många år. Och jag har träffat personer som då är livrädda av andra anledningar helt enkelt. När det gäller att kriminella nätverk går in i fotbollen. Och då har vi då som ni nämnde från början herrar i agentbranschen som handlar med fotbollsspelare. Vi har matchfixningen som är ett tämligen fortfarande omfattande problem. Och sen har du då det så här synliga. Och det som är positivt är nu att det här lyfts upp och att fotbollsledare vågar prata mer om det, för att det har varit väldigt tyst runt det här. Så att i allt det här eländet, det här mörka vi pratar om nu, så finns det en liten ljusning. Men det beror ju på att vi har samarbetat under flera år och att idrotten har fått en stöttning både internt och då från polisen och med specialister inom polisen på det här. Och det har öppnat upp dörrar och fönster och fått att vi har gått i rätt riktning. Vad behöver vi liksom för att fortsätta gå i den riktningen? Prata om det och jobba då mot den här tystnaden. Sätta ett större fokus på ledare. Hur mycket tid lägger en ledare på det här problemet? De här problemen med grovt kriminella överhuvudtaget mot fotbollen. Vad gör de ledarna inom idrotten? Vad får man för stöttning från polis? På vilket sätt sker den stöttningen? Kommunen som nu då har ett brottsförebyggande ansvar lagmässigt, så att de ska kartlägga problembilden i sin kommun. De ska göra åtgärdsplan och då förhoppningsvis vidta de åtgärderna som finns i den planen, så att det inte bara blir snack och ingen verkstad. Där måste ligga fokus på kommunen, att de verkligen skärper till sig och börja agera för idrotten. Men i centrum, mina rekommendationer både i nationella lägesbilden och som jag säger nu är att se till att ledarskapet blir mer offensivare och inte glider undan som man har gjort i många, många år. Eller att man alltid skyller på att det är någon annans ansvar. Få igång de ledarna. Det är också ledare som känner att det här är väldigt obehagligt. De är rädda en del. De är rädda för att göra fel och då gör de ingenting. De kan ingenting om det här egentligen. Att de får en viss kunskap och att de får någon stöttning även som chefer och ledare. Och sen jobba, bara nöta ner då tystnadskultur. Att det här är inte normaliserat, det här pratar vi om. Det här är jobbigt att prata om, men vi har sexualbrott, vi har matchfixning, vi har agenter som inte vill dig väl. Vi har kriminella gäng som hänger runt träningar, runt matcher. Vi har huliganer som är inne och påverkar på otillåtet sätt. Att vi börjar prata om det här kontinuerligt och strukturerat och få in det här betydligt mer i fokus än tidigare. Då får man effekter, vet vi, sedan tidigare insatser. Mm. Härligt. Tusen tack för den här morgonen, Fredrik. Tack själva. Tack. Tack, tack. Det är ju sjukt nedslående med allt. Och just nu så känns det ju inte som att det finns stor, liksom en stor och bra väg framåt genom det här. Men
Det som är det som skaver mest nästan, det är ju det här med att man inte, alla de föräldrar som en kväll lämnar iväg sina barn på en fotbollsträning och sånt här pågår liksom runt omkring, så kan man väl konstatera att det kan väl vara ett av de största hoten mot svensk fotboll helt enkelt. Verkligen, ja. All right, vi ska, välkommen in. Vi ska byta ämne nu. Vi får besök utav en som kommer glad med kanelbullar. Nej, för alla de som inte tycker om. Ja. Det finns faktiskt de i min familj som inte tycker om kanelbullar. Ja, det finns såna. Och det här är bröd. Jag ska slänga in en peng. Ja, men då ska jag säga, de här vinerbröden ska jag då berätta. Ja. Mm. De görs i begränsad upplaga varje dag. Och är lite, om man hinner dit och köper dem så får man tag på dem. Vilken tur att vi börjar tidigt. Vad säger du? Vilken tur att vi börjar tidigt. Det är hela anledningen till att vi la fotbollsvaror så här tidigt. Exakt. För att kunna, du har väldigt italienskt av att säga att de gör sig begränsade upplagor. Allt som bakas görs väl ändå i begränsade upplagor. Bra. Okej, men... För de cheeseburgare kanske typ. Men sen, normalt sett så vet man ungefär hur många som ställs utav en produkt varje dag. Mm. Och så försöker man se till så att man har det. Men här gör de inte det. Mm. Här har vi gör så här många. Kompromisslöst. Om det kommer, exakt. Om det kommer in 2000 sen och säger så här, jag vill ha vinerbröd. Tyvärr, vi har inga. Kommer vi göra fler imorgon? Ja. Jag köpte dem. Ja. Mm. Nu har vi Daniel Ekelund här. Och kommer ni ihåg torsdagens avsnitt förra veckan? Så satt vi och började prata lite grann om Sveriges bästa förlorartabell ju. Och liksom de sämsta emblemen där. Eller hur? Kommer du ihåg det? Ja, det var trevligt. Det finns några goa. Ja. Och IFK Gnarp tog hem priset. Och nu blir det dags för världen att se deras nya grafiska profil. Därför IFK Gnarp var ju de var ju inte bra. Alltså visst, de var ju, hade lite att jobba på. Ja, men vi tyckte väl det. Alltså framförallt så var det väl någonting som man har sett väldigt ofta. Ja. Det var en sån klassisk IFK-sköld för alla de som inte var med förra veckan. Ja, exakt. Men ska jag säga, för IFK är ju liksom, de alla alltid är blåa och vita, så måste man liksom förhålla sig. Här har vi IFK Gnarp. Det finns väldigt mycket också som är bra med IFK Gnarp. Jag tycker liksom ingången till deras arena är ju, skulle ju behöva kanske målas och skrapas lite. Skrapas lite, ja. Den tycker jag är perfekt. Men den är ju fantastisk. Ja. Men de är grundmålad. Såklart, den här. Det är klart, men den är grundmålad. Vad heter vallen? Den heter Hoppskogen. Mm. Det är också någonting. Det finns en dansbana tydligen. Jag fick ju dyka ner i det här. I kombination med lite europeisk. Du måste prata närmare micken bara. Just det. Ja. Dålig poddvana. Nej, jag fick dyka ner lite samtidigt som jag på ett svajigt Scandic-nätverk kollade på lite fotboll igår. Mm. Och det fanns ändå lite. Ibland när man hoppar ner i sådana här kaninhål så bara fortsätter man ramla. Men här fanns det liksom saker att klinga sig fast vid. Mm. Hoppskogen var en sån sak och gamla dansbanan där. Och sen hade jag flaxet att det fanns en eldsjäl där som hade skrivit en hel krönika, en halv roman om Gnarps 70-års firande och gick tillbaka i tiden. Ja, det... Där fanns det ju lite grejer. Mycket jobb på. För vi ska säga det, att för de som inte vet vem du är, Daniel, så är ju här din expertis. Gnarp, just ja. Gnarp. Ja. Det är du och eldsjälen. Ja, det är ju design och liksom, du har jobbat med stora klubbar, eller hjälpt stora klubbar. Ja. Mitt favoritlag i basket bland annat, där borta. Ja, kul. Den Bulls. Mm-hmm. Yes. Ja. Så det är stort. Mm, det är roligt. Och nu är vi alltså så här att IFK Gnarp kan inte se ut så här. Och vi har tagit in det bästa vi har i Sverige och kanske i världen. Daniel, för att hjälpa då Gnarp. Researchen är på plats. Vi har läst om det som har hänt. Vi har läst om dansbanan, om fotbollsmatcherna och om IFK. Och 70-årsfirande. Och 70-årsfirande. Ja. 70-årsfirande. Så, då måste vi liksom komma mot deras nya identitet. För byta klubbmärke är ju viktiga grejer. Så är det. Det är känsliga grejer. Och Gnarp, som alla vet, är ju en institution. Ja. Och det kommer att uppröra. Ja. Det blir ingen Red Bull Gnarp här. Hur gör vi det alltså progressivt utan att det blir för utsvävande? Ja. Och jag är inte säker på att alla kommer köpa det, men det kanske finns något. Mm. Och då kollar vi på kulörpaletten, givetvis. Ja. För där börjar vi alltid. Och det kommer bli kontroversiellt. För att då går vi från vår IFK-kon
blå färg. Men vi kanske kan hitta kanske ett maskhål där i någon stadga. Tror jag nämnde detta förra veckan också. Men mig vetligen så finns det två föreningar, IFK-föreningar i Sverige, som inte nyttjar stjärnan som vi ser i mitten här. IFK Göteborg. Den andra kan jag inte svara på. Borde jag absolut ha läst på innan jag kom hit. Kan det vara vi bryr oss bara om Gnarp. Vi bryr oss bara om Gnarp. Och Gnarp har den. Ja. Men kolla IFK Stockholm. Om de har det. Så... IFK Malmö kanske. Ja. Här kommer jag på pengarna. Nya färger. Lite sexigare kanske. Fyra färger. Har ju liksom, vi pratade ju matchställ. Snurrade vi in lite grann på också här förra veckan. Så det är väl lite med tanken på det. Men stjärnan får vara kvar. Och skölden får bestå. Sen kan man ju ha lite kul med det. Förhoppningsvis så kan det här vara lite roligt då. Och hitta lite grejer. Och Hoppskogen är en sån sak. Och det geografiska läget är en sån sak. Och så kan man leta lite. Och då kan det se ut så här. Vad fint. Sen är jag inte säker på att man blir respekterad om man kliver ut med en sån uppkittad hot profil i Division 6. Det kan vara... De här vågorna var... Ja, då är det mer att det är liksom... Mig vetligen, efter en snabb googling, så finns det ändå någon kustgrej man kan dra, hårdra. Och något litet vatten som rinner där genom någon stadskärna. I baksidan av en pizzeria eller någonting. Du, fan, jag... Hatten av... Ja, men fan, jag kom en till. Jag blev överraskad. Jag såg inte det här. Det här var mycket bättre än vad jag... Ja, men fan. Jag tror att det är sett dem. Ja, nej. Det är nästan som att jag jobbar med det här. Ja, nej, men alltså, det här är bra på riktigt. Nej, jag ville få det så här. Ja. Vad tror du? Det blir, jag har en stökig AI-fil som man skulle kunna ta en skärmdump på. Och där finns det kanske 25 varianter. För jag är ju lite knäpp. När men är den här, jag vet att, alltså, jag gillar den här för här fick du ju med själva entrén också. Exakt. För den känns som att, nu, för genom märket som sitter här på bröstet. Så går det liksom genom dörren så går det rakt in i hjärtat. Ja, det är väldigt vackert. Och sen är det ju liksom när man, det kommersiella i det hela som man ofta tycker att ja, men sluta prata om den biten. Men man vill ju ändå ha en kul t-shirt kanske stötta sitt gäng. Kan man bryta ut de där beståndsdelarna och göra roliga grejer med dem. Och bara köra porten på tredje ställ och sådana här saker. Hur tänkte du med IFK-stjärnan där ovanför emblemet? Lät den knuffa upp och elevera den. Och där ska ju egentligen då markören för vunna mästerskap titta va? Och det är så bra gjort. Men det kanske kan vara lite kul. Det blir det som är viktigt. Att man, nej, men vad, det får ni inte göra, men det här är en del av vårt emblem. Ja, då kan man inte säga någonting. Då går ju Gnarp runt som... tiofaldiga svenska mästare. Ja, det är jävligt så. Umäktigt alltså. Ja, tiofaldiga division 6 jumbo placeringar. Tänk vad det skulle betyda för byn. Otroligt. Okay. Och då skulle man kunna hårdra det och ta hem lite ställ då. Har jag ju väldigt partiskt satt på en craft på den där då eftersom att det är ändå därifrån jag kreerar nu för tiden mest. Jag gillar kragen. Ja, eller hur? Lite Roma-inspired. Ja. Eller ÖIS. De har svensk elitfotbolls snyggaste tröjor. Sirius. Ja, Sirius. Du måste se ÖIS tröjor. Sirius. De var otroliga. Jag har sett Wikströms Isol och Plåt AB. Är det deras officiella sponsor? Nej, så här är det. Jag vill ju lägga på en sponsor för att få det här verka trovärdigt. och så, jag vet inte hur många. Jag har googlat bolag i Gnarp. Företag i Gnarp. Butiker i Gnarp. Det finns inga. Det var svinsvårt att hitta hugg på det. Till slut så hittade jag Wikströms Isolering och Plåt AB. Jag vet inte om de är verksamma. Vi skickar faktura till dem sen. Kan göra något jobb på den här porten om inte annat. Ja, gör en person illegal. Nu skickar vi ner 50 lax. Ja, men de löser nog den här Hoppskogens entré ändå, tänker jag. Lägger på någon schysst plåt där. Så håller den i 100 år till. Sen... Sen vet jag fan inte vad som hände, för då blir klockan... River Plate. Ja, precis. För det är så jävla kul. Då, kollar man på deras logga så står det ju C-A-R-P. Och då var det för likt för att inte bara pröva och knöla in ett N i det där. Och säga så här, men det blir en full frontal rebrand på hela Gnarp. Så här, vi kör River Gnarp nu. Ja, och det är också passar med River där. Ja, med det som flyter igenom. Så att, då fick de en sån. Kan de ju ha som ett anniversary kit eller någonting om inte annat. Ja, verkligen. Om de vill det här köra... är Europamatchstället. Ja, exakt. Eftersom de har vunnit 10 gånger. Ja. Det är bara en tidsfråga när man är ute i Europa. Och då har vi Gnarps trä istället. Ja. De går in där och byter ut panelen på...
har vi plåten och träet till den nya ingången. Vad tycker ni om, för nu tycker jag att Daniel är ju jävligt offensiv här. Han kör alltså en bortatröja då med ett annat emblem. Ja, det är nytänkande. Ja, men det är verkligen det. Vad skulle du tänka om en klubb gjorde det? Er favoritklubb? Tyvärr hade jag inte gått på det. Nej. Det finns något som är lite konservativ när det kommer till fotbollen där liksom, och de visuella elementen. Jag blir ju till mer förbannad när om man har ett klubbmärke och så väljer de att ändra färgerna bara för att hela... nu ska vi köra med svart. Allt ska vara svart. Och svart om det är hela klubbmärket. Eller gör det i andra färger. Också hädiskt. Klubbmärket är heligt. Heligt, och folk som inte fattar det. Men det här var ju ändå med Gnarp, så tycker jag ändå att man måste jobba lite. Men vi är också i nedslaget. Vi är ju fortfarande i liksom jag håller ju med om den här grejen att typ Arsenal springer runt i en sån liksom grön logga. Det tycker jag inte om. Däremot så bryter ut kanonen och gör alla de här grejerna. Det är liksom en del av identiteten. Sådär. Men att knalla om hela färgställningen, det är inte jag heller något superfan av kanske. Nej. Men här har de ju två spår då. Jag vet ju inte hur djupt rotat liksom hela och apparaten och organisationen ser ut när de diskuterar sånt här. Som jag utgår från att de diskuterar väldigt ofta. Verkligen. Men här finns det i alla fall inspiration. Verkligen. Det är rätt roligt med hur mycket tid som faktiskt kan läggas ner på, som man inte tror eller kanske har koll på i klubbarna, men vid jämna och ojämna mellanrum så ser de ju över sin grafiska profil, klubbarna, och jag vet att Gnage gjorde det för inte så länge sedan. Nej, och de som var inne och jobbade med det var... Ändra några färgkoder, va? Ja. Ja, och ändra typsnitt också. Typsnittet lite grann. Liksom. Men faktiskt... min åsikt väldigt, väldigt subtilt och eller hur? Snyggt. Ja, verkligen. Lite liksom bara så att skruva på det. Men de som gjorde det var ju, alltså, man ska absolut inte, alltså, det är ju proffs, alltså vet du, de satt länge, så, likt du, alltså verkligen sådär, och gör så små. De största pengarna i hela den här branschen finns ju för de som typ ska byta Coops logga. Men den ska se exakt likadan ut för konsumenten. Konsumenten ska tycka det är lika tryggt att gå dit och handla sin keso. Okej, så vi ska göra en ändring, men ingen ska märka av den. Exakt så. Keso. Bara. Hade ni valt att säga keso? Ja, jag kanske. Jag förändrar så att det blir lite... Är det det vanligaste du handlar? Nej, fan, jag handlar fan aldrig keso. Ja, men jag gillar att du tog det. Det är en schysst huvudsponsor också. Ja, men och det är väldigt mycket kos. Ja, det är väl det jag tänkte. Det är inte så att antrikotten... Nej. Det är inte så man tänker på kop. Men du har ju andra sidan lite keso-aura. Jag älskar keso. Eller gjorde. Det var länge sedan jag åt keso. Men det måste man örtsalt på. Ja, det... Du hade en period där du håller väldigt mycket. Jag öppnar kylen och bara, vad finns hemma? Så och äter lite mjölkpaketet och sen käkar direkt ur keso typ 4 skedar. För man kan inte lägga upp det på någon. Nej. Jo, sådana här små, fin krisp. Det är gott. Ja, men ändå... fin smak av keso. Har du gjort om några sådana? Har du haft några sådana gig där du har gjort inte om och fått jättemycket pengar? Ja, alltså min bakgrund är lite spretig. Jag är byggingenjör egentligen. Ofärdig sådan. Försökte komma in på arkitektskolan här. Försökte komma in i Göteborg, hamnade i Jönköping med alla andra som inte kom in. Skitbra gäng. Och sen så jobbade jag på arkitektkontor i 3 år. Och då gjorde vi massa så här identiteter till bostadsområden, exploatering och sånt där. Och sen efter det, när jag insåg att fan, nu fattar jag varför jag gillar att göra framsidan på inlämningsuppgifter. Jag fattade inte att man kunde jobba med sånt. Jag la ju alltid någon tid på uppgiften på insidan. Så här, hållfastighetslära, vad är det? Men kolla på den här fonten. Hur snyggt och tydligt är det inte? Nej, så att jag har gjort allt möjligt. Så här, restaurang och hotell. Och gått in och tweakat. Men inte något sånt monsterföretagsgrej. Liksom, där man gör en ändring. Och så man får olimiterad budget på ett år på sig. Det kommer komma. Inte än. Det är snart där. Vi ska skicka ut dem här. Så här är det. Vi bad våra underbara lyssnare och tittare att skicka in förslag på klubbemblem. Så vi ska göra någon form av speed dating nu. Vi går igenom de som har skickats in. Eller de vi har valt ut. Och vi gjorde det lite sent. Alltså vi kom på det lite sent igår att göra det. Men så hörde vi av oss till dem via sociala medier. Och det bara rasslat in olika bidrag. Så vi ska börja med redaktionens favoriter. Och då är det Bo FF från Nacka, grundat 1981. Och kända spelare är Hanna Lundqvist och Nils Fröling.
Och jag tror att Rami Chaban har spelat där också. Mm. Mm. Kastar in den. Mm. Men här, vad säger du? Det är alltså det skulle kunna vara ett Vasaskepp. Jag tänkte precis säga, är det någon som har marin bakgrund och kan säga direkt vad det där är för siluett? Eller är det mest skepp, tror ni bara? Det är nog mest bara skepp. Det är bara en, är det bara mast också? Ja, det är bara mast där. Ja. En liten fram. Ja, men det är väldigt många streck. Ja, väldigt mycket streck. Men jag tänker man ska kolla på det från håll först och sikt, så tycker jag så här, första anblick, schysst, ganska unikt klubbmärke. Ja. Och sen kan man ju börja titta på allt det här som kommer göra det svinjobbigt och brodera den där på ett bröst. Liksom. Det kommer ju bli stökigt. Och sen undrar jag lite med de här tre prickarna. Mm. Lite plats över där bara. Jag får lite knogjärnskänsla dessvärre. De är lite tuffa ute i Nacka. Ja. Så att det är det som är grejen. Ja, du menar det? Ja. Alltså. Att, eller är det kanonkul? Börja inte jiddra med någon i Nacka. Ta tillbaka allt jag sa. Nej men potential. Ja, potential. Lite deppigt typsnitt. Ja, jo, men så här, och när vi säger så här, det kommer ett grejer. Jävla gäng. Det kommer längre. Det är en som inte är med här som jag tycker, men den kommer komma upp sen. Sen har vi Edenryds FF. Kommer här. Från Bromölla. Ja. Här är det bowling i organisationen också? Eller? Ja, men det är ju en konstig. Ja, men det är kanske gamla sömmarna på bowling. Ja, det är ju från 35, det var en annan typ av fotboll. Alltså. Ja. Just det, de kanske inte har uppdaterat emblemet sen 35. Det ser också ut som att det är lite gjort i paint med de här linjerna. Alltså, det är... Ska vi köra gamla klassiska 1-5, där 1 är sämst och 5 är bäst? Mm. Så var det när jag gick i skolan. Ja, visst. Så gammal är jag. Vad får du på betyg? Ja, men ni har märkt det kanske på mig att jag tyckte det är kul så länge det finns något som särskiljer. Ja. Den här landade ändå in på en 3. Föregående skulle jag nog ändå ge en 4 där. Mm. Det var ändå lite mer så här streamlinat och unikt. Mm. Sen har vi, vi tar oss till Anderstorp. Oh. Anderstorps IF. Det är från Gislaveds kommun, grundat 1927. Kallas för Smålands Brage. Och kända spelare. Här har Billy Lansdowne spelat som vann skytteligan på mitten av 80-talet för Kalmar FF. Men kommer från början från östra London. West Ham har han spelat i där. Mm-hmm. Anderstorps IF. Det finns... Men emblemet ska vi fokusera på nu. Ja, det finns... jag får passa med här. Min sambo är från Gislaved och mamma till mina barn. Och jag har väldigt mycket släkt. Andra... Ja, sen 4. Så det blir en stabil 4. Anrik ändå, jag ser någonting i den här. Schyssta seriffer på typografin. Ja, jag fattar. Speciellt den högst upp på A1 där. Ja, den gillar man. Det är som en sån sagostart, en sån stor bokstav du vill. Ja. Ja, den är overklig. Ja. Okej, sen har vi Hovsta IF. Hovsta är från Örebro kommun, grundat 1976, och den här får man säga, jag vet inte, med tanke på 70-talet och att det kanske var lite mer free and happy spirit och man kanske var lite mer offensiv med piller och sådana saker, så är det väl någon form av sån substans man måste ha varit liksom... Det enda jag tänker här är att jag skulle så jävla gärna se de 5-6 andra märkena som de valde mellan innan de bara, men det är nog fan ändå den här som... Den här känns mer clean. Det är som någon slags soulklubb med klistermärken på... Svin groovy. Den har liksom tagit ett eget liv. Det är ogräs. Ja, den är så jävla bra den här. Jag älskar ju den här. Men den är ju horribel rent hur den ser ut liksom. Så den får hamna på mellan 3. Alltså den kan inte... Från 2 eller fel, en 3. Men det är nästan så det går varvet runt så den blir briljant. Ja, det är eller hur? Ja, alltså det är antingen eller. Så är det. Ja, den där ser ut som att den ska gå på sån hipsterbärs liksom. Mm. Ja, verkligen. Titta där, man vill veta hur tröjan ser ut. Här skulle Bajen kunna köra. Aj, Hammarby, visst, den är ju grön. Men undrar om tröjan har samma färg, alltså... Det vill man ju veta mer om. Om spelarnamnen står i den fonten. Mm. Det hade varit så jädra snyggt. Tror du vad fan är det där? Ja, den är fin. Nu ska vi till en klubb som är här i området. Och det kallas för NSK. Vad sa du? Den kommer senare. Här dyker den upp, vet du. Upp! Nej.
Men är inte det Insulanders klubb också? Jo, det är det det är. Axel Insulanders moderklubb. Oj, yeah. Det är okay. Även Mina Kids moderklubb. Mm. Bara en sån sak. Mm. Den är grundad 1925. 26 är det. Det står ju till mig där i mitten. Den, är det datum? Ja. Vi måste toucha på det idag igen, för det var så roligt när vi gjorde det senast, tycker jag. Att det är, så, det är något kul i det här. Ja, för, och det är väl också så att den 30 juli 1926 hände väl egentligen speciellt förutom att de grundade klubben. Ja, men de äger det datumet då, så att säga. Mm. Ja, du tycker det? Det, ja, men det är ingen konkurrens med någon annan slags liksom, festivalliknande aktivitet i stan. Alltså. Den här tar vi. Nej, men det är ju... dels måste jag bara säga på... som klubb och deras engagemang för det lokala så är de... ja, men 10 av 5. Mm. Alltså det är helt enormt med vad de... hjälper ensamkommande och folk som har det kanske lite jobbigt ekonomiskt nu med dessa tider. Så liksom, de gör en samhällsinsats som är enorm. Som gjorde att när man är arg på NSK så tänker man på allt det fina de gör. Och så blir man mindre arg på dem. Är det ofta du är arg på dem? Nej, det är egentligen inte deras fel. Men med tanke på att förutsättningar att bedriva fotboll i centrala Stockholm är värdelösa. Och då är det lätt att man hänfaller till och tar den som är närmast den. Mm. Att ta ut en aggression på när det gäller det. Har de gjort en designgärning? Ja, men det är det som grejen. Du kommer väga in det här när du... Inte, ja, det är ju det. Men framför allt är det inte liksom toppen på en mjuk glass vi ser? Som det är deras klubbmärke. Den är väldigt luftig och mjuk i ovankanten där. Ja. Jag vet inte riktigt. Eller var löv? Är det ett löv vi försöker hitta här? Det är svårt att hitta också vad de har inspirerat. Jag är dålig på flora och marina. Jag kan ju villigt erkänna nu då. Men, för det är konstigt att de skulle kunna ta liksom flirta med Hagaparken eller med Haga slott eller med... Ja, kanske är någon träslag i Hagaparken. Ja, nej. Nej. Eller Norrtull, att det är liksom tullen inte så... Alltså det finns mycket de skulle kunna ta liksom utav det. Men det blev en etta, eller? Sen är det någonting med så här, alla de här emblemen vi ser, så alla färger, det är som att så här, ja men gult är väl skit? Ja, men då blir det alltid den här, du vet, som sticker som satan. Ja. Gul. Det är alltid lite fel. Men de har inte hittat den här som man faktiskt kan ha på sig och se vettig ut. De har alltid hittat den här. Det är inte som vår gula på loggan. Nej, den är ju given nu. Är den okej? Okay? Är den gula? Ja, men så säger den gul ändå. Ja. Sweden yellow. Ja. Ja. Mm. Och ändå lite liksom så här. Lite spräcklig. Det finns nog ett par olika toner där. För den där, det är ju inte så att man skulle kunna kunna smyga in någonstans om man kör liksom den här gula på sig. Nej. Eller hur? Man sticker ut lite. Ja, tänker borta ställ här igen. Ja. Vad ska vi ge den här då, tycker ni? Jag ser en etta tyvärr. Jag tycker du ska... Men vad säger du? Ja, men det är det här att det är en jäkligt distinkt form, men det går inte att härleda den till någonting. Sen får den inte en etta, de gör ju så himla mycket fint för verksamheten. Två. Okej, nu kommer vi till redaktionens mardrömmar. Och vi ska till Eslövs BK. Från Eslöv, grundat 1969. Och det här är... Det är väl... kulturen av Skåne. Det måste det vara, va? Ja, men det är ju Skåne som är. Mm. Och de äger ju Skåne, så det är ju mäktigt. Ja. Men det skulle ju kunna vara någonting som är från Carl Bertil Jonsson. Ja, serietecknare. Eller hur? Tänkte det med. Per Alin hette han, va? På en helvit tröja, det har varit skitsnygg. Ja, men det är så... Nu ska jag inte göra... Mm. Jag håller på med en massa illustration och ritar och sånt. Med, och då är det mycket mer åt det här. Men ska S-et varför? Alltså... Men de insåg att det skulle få in ett stort inte S. Och de drog ju bara ner det. Det blev trångt, ja. Men just det här med... ofta har ju staternas konturer... är ju ofta någonting man ser på typ en arm borta i NBA eller NFL. Eller så här, City Editions jobbar ju ofta så här. Så lite före sin tid. Mm. Beroende på när de gjorde detta. Just det. Det gjordes inför... Så, alltså, jag gillar den här. Den är lite... Det är lite något cowboyskt över den. Mm. Ja, men de får ganska höga betyg. Ja, men de får höga betyg, absolut. Där. Här hoppar vi från en 2 till en 4 direkt. Ja. Mm. Blankaholm. Oj, Quidditch-laget från Blankaholm. från Västerviks kommun, grundat 1927. Mm. Det här är väl innan börskrasch och skit. Det är ju liksom det glada 20-talet. Ja. Det var ju folk som gick bra för i Blankaholm. Och de kände att med fotbollen så kommer vi erövra världen. Vi kommer flyga ut i världen med Blankaholm. BBK. Blankaholms BK.
För det är en fotboll med vingar. Det är olika som ben. Ja, eller har de bara dragit ut den utan att liksom... Utan att hålla den i skala. Ja. Och sen har de även gjort en handpåläggning senare 1927. Ja. För det är någon så här 3D-effektförsök här på texten. Ja, det är som det. Är lite så, du vet, de har fått en ny kassör som också kan göra lite i datan. Jag kan fixa det. Jag har en fin... Löst det. Sen är det som att man har skurit... Jag såg den här i kontrollrummet innan. Jag har inte marinerat den här lite grann, tror jag. Och sen shade på det här framme sågen är nu. Och sen har de skurit upp bollen bakifrån för att veckla ut de här vingarna, ja, eller? Ja, kanske, det är det. Mm. Ja, det har de gjort. Det är fantastiskt. Det är snyggt. Femma. Ja. Yes! Nu Brunsängs IK. Oj, från Södertälje 1962. Ja, den, ja. Ska vi bara... Det ser ut som en sån här... Mm. Kommer du ihåg de här simborgarmärkena man fick? Mm. Ja. Mm. Ja, det är väl de sköldarna som man sätter fast. Ja, de finns fortfarande. Ja, de finns. För min grabb, han pekar på en sån här. Ska ha en sån där, säger han. Japp, jag köpte precis till dem. Ja. Väldigt uppskattat. Helt otroligt att det lever vidare. Ja, liksom. Så är det så här, det är svindyrt att göra pins nu för tiden. Men förr kunde vilken förening som helst göra olimiterat mycket pins. Mm. Inga konstigheter. Börja lite grann simning, du får sjukt mycket sådana som måste sättas upp på sådana här. Hoppa ner i vattnet, varsågod. Mm. Ja. Sen kan man ju bara köpa dem, vilket man inte fattade när man var liten. Det är ju så jävla deppigt. Man går ju bara dit och säger, han tog sköldpaddan idag. Mm. Så var det förr. För nu är det så här, aha. Ditt barn har tagit sköldpaddan. Vill du att han ska få märket för det? Du kan inte säga nej. För du får någon jävla märket. Exakt. Ja, det kostar 150 spänn. Och så tar du upp och så fram med swishen. Man bara, dammit. Så är det så. Det är något som fungerar så bra idag. Ja. Det är något som är så speciellt med det när man har en och den sitter på den här tyggrejen. Ja, ja. Men så blir det så ospeciellt när den här personen bakom kassan tar upp en sån här plastpåse. Du vet, ja, ja. Sån här. Fylld bara så. Så hur mycket som helst. Ja. Bara, vad var det du skulle ha nu? Hade kunnat simma 25 meter. Ja, hade den här. Plastigt. 200 spänn. All right. Blanka Holm. Brunsängs IK. Ja. Det blev ändå bra snack om Brunsäng. Så att alltså, men vi pratar inte om själva emblemet. Så det är väl en etta eller? Ja, det är det. Ja, vi går vidare. Mm. Kjellvästa. Från Vällingby, grundat 1973. Här måste man ändå, här känns det ju som att Kjellvista idrotts- och fritidsförening liksom är ju en förlängning utav ditt LO på något sätt. Nej. Jo, men jag kan tänka mig att de har suttit där i borgen och så här, vi jobbar vidare med våra färger lite. Det jag gillar färgerna. Ja, du kan redan se som vi uppgraderar vår grafiska profil var liksom 2002, så att lite samma alltså, kanske. Men är det här ett fotbollslag? Ja. Jag har gått förbi klistermärken på lyktstolpar på vägen hit som har bättre kvalitet än vad den där bilden har. Liksom. Men folks klistermärken är ofta alltså, lite artsy. Liksom. Ja, nu är de nu det. Faktiskt. Men vi lyfter på hatten och säger grattis till 50 år. Just det. Ja. Det är ja, där har du någon. Eller? Så inverterar den där, gör den i folie och trycker ut på några så här fina trycksaker. Exakt. Så är den exklusiv helt plötsligt. Ja. Vi går till Pukeberg. Vilket namn. Ja. De är från Nybro åkte jag förbi häromdagen. Min mamma är från Nybro. Ja. Nybro. Ja, hon pratar så också. Får jag motivera varför? Ja. Det är ju någonting som händer i ögonen när man tittar på den här. Ja. Det är något som rör sig i... Alltså man märker det ganska mycket, men det är något med färgen som gör att det gör ont. Det är som den här blåa och guldiga klänningen. Vi ska säga det för de som inte hörde nu att vår redaktör Oliver tycker att det här är en helt fantastisk bild eller emblem för att det börjar krypa ögonen. Jag vet inte om det gör det för att det sticker. Alltså det är motbjudande det. Än en gång så är det här med färgen liksom. Ja, vi tar den här röda. Ja. Och där är och även valet utav färg på själva texten. Ganska snygg. Ja, brunt och vitt tycker jag är väldigt. Eller? Ja, eller är det ens brunt? Det är en guldförsök eller vad det nu är. Jättefint. Men Pukebergs. Nej. Och namnet är ju. Ja, fantastiskt. Vi går vidare till de mest originella och där börjar vi med Barkarö SK. Oj. Ja. De är från Västerås kommun 1922. Ja, den är fin. Vi kollar till Dalby GIF.
Dalby i Lunds kommun, grundat 33, har en YouTube-kanal med 15 prenumeranter. Så skulle vi kunna hjälpa dem att få upp till 100? Så kan de 15 börja på vår och ja, prenumerera på om vi kan få de 15 som är 100 Dalby. Men så att gå in där och hjälp Dalby. Väderkvarn hade vi förra veckan med. Ja, men det är sånt där som folk är stolta över. Men det var riktigt fint tyckte jag. Vi har Fristads... Tystnaden. Goif. Det är min klubb ju. Ja. Är det sant? Är du från Borås? Ja, du är från Borås eller? Ja. Ja. Mm-hmm. Vad sjukt, för att jag funderade på om jag skulle skicka den. Det gjorde jag aldrig. Det sjuka med den här, det här är min moderklubb. Jag fattar inte förrän i vuxen ålder, och då har jag en lite intresse för märken och loggar, att det där var... tror jag ett försök till att göra mittplanen i mitten. Det är väl en fotbollsplan? Liksom. Ja, linjerna det där hade jag liksom aldrig reflekterat över. Oj. Men i övrigt vet jag inte riktigt om den där någonsin har landat på mig. Har det något med kläder? Alltså Fristad är väl också kläd? Ja, men. Och Marus Kocko bodde i Fristad på Ringvägen 3 en kort stund. Är det sant? Vad gjorde han där? Jag vet inte. Det kanske var någon slags relationsgrej. Men det var väldigt kortvarat. I alla fall. Min farsa säger alltid detta i alla fall. Och jag köper allt han säger med hullor. Ja, han har bott där. Nu ska vi till Torup Rydö FF. Wow. Ja. Mm, Torup, ja. Det ändå, Jag har spelat mycket bandy. Ja, framförallt att Olivia Skog är härifrån. Hon är en av mina favoritspelare. Ja. Hon är så rolig. Ja, men kan du tänka... Kan du tänka då att hon har sprungit runt med klubben? Hon är nog den enda med personligheten som kan bära upp det där. Ja, antagligen. Ja. Verkligen. Det är Hedenhös liksom inspirerat. Det är fruktansvärt, va? Men Olivia är fantastisk. Ja. De grundade oss samma år som jag föddes. Ja, du ser. Hände bra grejer i året. Eller några bra grejer åtminstone. Vad tycker du? Ah, jag vet inte, jag blev lite sådär avväpnad kände jag. Ja. Men det är ju en Asterix-fan här helt enkelt. Men att brodera den där kommer... Det kommer bara bli en gröt, liksom. Och det kanske är bra att man inte ser vad det är. Just det. Just det. Vi tar oss till Träslövsläge IF. Ja, just det. Från Varbergs kommun. Mm. Och det är väl klart att ett Träslövsläge låter ju som att det är liksom något marint. Och ja, de jobbar ju fullt ut det. Jag gillar... Ja, okej, du får säga. Men de får in tet lite spännande. Ja, visst. Smart lite. Mm. Den har de ju tänkt till. Mm. Ja, men det här var ju smart. Och så ankarvallen. Ja. Mm. Svintajt och håller ihop hela identiteten på klubben. Den kan man dra lite in sådär. Men det är ändå snidigt. Ja, jag tror att vi ska ha en till redaktionens hederspris. Är det under två? Dels ska jag... Ja, Kina skulle jag gärna vilja ta upp. För den är... Den är inte bra. Mycket neråt vårt håll. Kina är också ett sånt där lag. Ja. Extremt mycket stryk i Kina. Ja, då är det. Tråkig bortamatch. Ja. Kommer från andra sidan. Liksom Sjuhäradsbygden. Mm. Åker dit. Hade stor läktare. Vilket, eller det kändes stort då i alla fall. Mm. Så åkte man dit och fick spö. Här har vi det. Oj. Det är inte min favorit. Utan det är jag fick den här skickad till mig. Och fick så här. Vad säger du om den här? Ja. Jag typ svarar så jag vet inte ens var jag ska börja. Vad är det för något? Det är någon morsekod typ. Är det ingen aning. Det är något helt enormt. Alltså det är lite anime look. Ja, men det är så, vad är det så fake mustascher de har där? Mm. Jag vet inte. Det är som en mun längst ner eller? Ja, eller är det de här prickarna, ringarna? Vad är det? Morsekod. Och den här konstiga liksom så här alltså rakblad. Som byrå. Någon konstig jävla byrålådegrej där. Ja, man kan dra ut. Men nej, ingen aning. Nej, det är jättegott. Vi kollar på en... Den där, ja. Vad tror du om den här? Oj. Den är kanske inspirerad av någonting, eller? Nej. Vad tycker du? Ja, men... Om du ska göra en helt ärlig analys av den här. Men det här är ju Roma. Nej, det är inte fullt ut Roma. Det är lite Roma, fast det är ett annat djur kanske. Men släng om... Jag vet inte... Men fråga så här, vilket håll ser ni vargen på här? Ja, jag ser ju att den tittar i framåt riktning. Alltså åt vilket håll då? Åt höger. Ja, och du? Åt höger. Mot dig, ja. Ja, men det är många. Vad ser du för? Ja, men jag ser också det. Men det är många som ser varg på ett annorlunda sätt som inte jag kan säga. Okej. Nej, men så här är det. Det här är ju, från början så är det ju en sammanslagning utav två lag i Italien. Sampiero Darinese och Andrea Doria som slog ihop och blev Sampdoria.
Och då är det liksom ursprungsklubben där, San Pedro Aranese, som har en offspring i, både i Genoa men även här hemma i Sverige. Och sen är det klart att Vargen är ju inspirerad från liksom, Romer och ja, precis. Så här. Men där blev det ganska klint, får jag säga, klubbmärke. Jag gillar den. Ja, absolut. Ja, jag gillar den. Större text och sånt här, men ja. Ja, det är ju mitt fotbollslag. Det är ju mest att jag tänker bara på Roma när jag ser den. Men killen som har varit med och grundat laget är ju en bizarr romanisti. Nej. Då kanske det är därför. Nej. Där har vi det. Har vi någon till? Ja, men här. Lidköpings IF. Viktigt med IF i den här. Ja. Och det är bred. Det är så väldigt breda. Fast. Det här är Ottos. Ja, den här är overklig. Vi fann två parkeringsplatser alltså. Kan du? Ja. Det är ingen fickparkering där inte. Är det stadshuset eller vad är det vi tittar på här? Det lär det vara. Jag vet inte. Domkyrkan va? Det är parkeringsplatserna utanför stadshuset. Kolla, han blev arg nu när det... Rådhuset var ju gult förut, sen brann det ner. Men är inte det superfint? Kanon. Och så är det ju placerat på Nordens största torg. Okej. Okay. Ja. Ja. Det ser man ju nästan utan att känna till det tidigare. Ja, men det är på plats med de här parkeringsplatserna. Det man kan jobba med det är ju IF. Det kan man ju ta bort. Just IF, tack. Alltså. Men man är väldigt sparsmakad på årtalet där. Liksom. Där är man lite subtil, ja, och så här. Man knappar in det. Man har lagt ner idag. Så att det... Nej. Tråkigt. Det roliga är att Otto, utav allt vi har sagt, har han inte brytt sig om någonting. Men när vi säger minsta lilla negativa om Lidköping, då springer han in. Din är fin ju! Det var gult en gång i tiden! Det här är ju en också färgkombination. Ja, färgkombinationen här som är stökiga, va? Gult och... Ja, men allt. Alltså hela den. Det är det gult, det är svart, det är vitt, det är rött. Det är alltså, mycket som händer, va? Ja. Nej, inget monsterbetyg. Jag kan säga att Lidköping är ju... Man gillar Lidköping, PGA, Otto. Punkt. Otto och Gustav Norlin. Och den jättedyra bandyarenan. Hallen. Ja, som är svindyr. Ja, det var det. Att, alltså, liksom... Och... Ja, jag har så bra svar. har vi någon fler eller? En kvar! Ah, kul. Kom igen! Rynninge! Alexander Axéns för detta klubb. Grundat 1932... Och det är väl så att han äger, om vi inte har haft en 51% regel så hade aktien köpt den. Han har ju inte problem med ekonomin. Men den här är ju väldigt mycket aktien på något sätt. Eller hur? Den är. Ja. Ja, men det är den. Som aktien. Eller hur? Sysslar de också med darts eller bara fotboll? När han köpt upp så kommer det darts. Det kommer heta Rynninge IK fotboll och dart. Det är ju fantastiskt ändå. Ja. Det är ju Rynninge DK. Alltså, det är RIKFOD. Ja, men det känns som att man kan ju verkligen se han springa runt med det här klubbemblemet på bröstet, eller hur? Det är ju väldigt mycket att se. Och utbytande så här. Ja, här. Ja. Och tycker att alla andra har fel. Kommer han springa runt dock? Nej, det var det jag tänkte också. Stå mitt cirka. När du säger att vi föreställer honom springa så känner jag... Nej, det var dumt sagt. Ja, det var dumt. Jag hörde dig själv nu när du... Men vid sidlinjen kanske? Ja, eller mittlinjen. Vad står där som hela... Ni vet. Egen makt. Staty. Ja. Du, Daniel, det här betyder att det var jävligt kul. Ja, det. Ska veta roligt, igår så höll vi på, det är ju Nobel, alltså inte Nobelvecka, men det är liksom för festen till Nobelveckan. Ja. Inte ens det, det är väl så här, inbjudningarna till skickas ut nu. Och lite pris. Och de presenterar kommer vilka vi som. De kör ju några pris, de smyger ut dem så att säga. Jo, jag menar, nu berättar de ju bara, men de har inte fått priset. Nej. Nej. Så att det är ju någon form av förfecke till festen. Man säger. Veckan. Och då går vi igenom också. Igår så gick vi igenom så här, kemipriset. Okay. Och nominerade 4 personer. Och vi ställde då vi hade omröstning på sociala medier. Och se vem då som är årets vinnare i kemi. I fotbollsvärlden. Och vi ska ta och kolla på det. Där har du den, ja. Yep. Vi hade 4 nominerade. Ja, 4 nominerade. Vi hade... Ja.
Det som var, det var ju alltså Östersund, ja, okay. Manuel Lindberg, kontrollanten som fick Ponne avstängd eller Paul Pogba. Och det blev ju kontrollanten som fick Ponne avstängd. Jag tror att... Ni kommer få utbilda mig lite i vissa av de här som jag har koll på. Så här, Östersund FK, de har köpt in sig ett techbolag som håller på med kemi typ någonting. Manuel Lindberg, han skapade ju en grupp, spelargrupp med extremt dålig kemi. På ett imponerande sätt. Den är bra. Och kontrollanten som fick Ponne avstängd hade ju dålig kemi med Ponne. För att han sa ju till Ponne, vi tror att han har sagt det, att när Ponne var som mest förbannad, att han skulle springa ett varv runt planen. Nej, vad roligt! Det är ändå konstruktivt. Lösningsorienterat. Ja, hörru du, istället för att du ska stå här och skrika på mig så kan du ta ett varv runt planen. Och det blev vi... Det är grande. Ja, jag tror han blev också inkuppad. Egentligen var det ju Pontus Jansson vi hade nominerat. Ja, ja men precis. Men när vi fick reda på att han har sagt det här så är det han som... Ta ett varv runt planen. Ja. Då mäktigt ändå. Ja, verkligen alltså. Ja, tål du och springer ett varv runt planen och ändra tonen. Så kan du komma tillbaka och kissa. Jag kommer tillbaka till mig sen. Och sen har vi ju Paul Pogba som gillar att stoppa i sig liksom anabola steroider och sådär. Liksom. Just det. Men kontrollanten tycker jag ändå, kan vi få tag på den här kontrollanten? Det vore jävligt roligt om han nu har sagt att Ponne ska springa ett varv runt. den är ju ofantligt bra. All right, vi är nu framme vid fredspriset. Mm. Och vi har två nominerade. Det är ju först Karl-Erik Nilsson. Och det är väl klart att i dessa krigstider så söker han ändå, han sträcker ut en hand till Ryssland. Ja. Och tänker så här att vi förstår att ni är dumma. Vi förstår att det ni har gjort med Ukraina inte är bra. Men vi från UEFA, vi sträcker ut en varmande hand här och visar hur kärlek och vänskap går till och kanske kan inspireras av den här utsträckta handen att sträcka ut era händer till Ukraina. Så att Karl-Erik, han gör ju allt nu för att få slut på kriget genom att bjuda in de ryska idrottarna in i värmen. Insats alltså. Det tycker vilken jag är, man. Ja, en riktig fredsivrare. Så att där har vi Karl-Erik. Mm. Han har också, ska vi säga, ett eget krig att föra nu på hemmaplan. När han har hela idrottsrörelsen emot sig. Och kallade det till möte igår. Och när alla är jättearga så kliver han ut från mötet och säger: jag sitter kvar. Det här är inget problem. Det är bara ett litet missförstånd. Så att jag tror att han har ju diplomatin i sig någonstans. Mm. Karl-Erik Nilsson alltså. Ja. Och sen har vi FIFA. Den är ju rätt enkel. Skiter i mänskliga rättigheter och kör sitt egna ris. Ja. De har de nominerade varje år. Ja. Det står ändå. Just det. Ja. Och de har ju en egen liksom en lösning på det. Det är ju till exempel så här nu i vissa länder så om låt säga att du är homosexuell och så tänker UEFA eller FIFA så här: okej, det här landet kan vi placera ett mästerskap i. Där är det problem för folk som är homosexuella. Eller ska vi lägga landet i mästerskap i ett land där det inte är ett problem för dem. Då väljer de att lägga i Qatar då till exempel. Mm. Och så tänker de så här, när de får lite kritik med det där. Då säger de så här, de kanske inte behöver hålla på den här månaden. För vi är väldigt för att folk ska få leva som, precis som de vill. Men den här månaden är just när vi ska spela lite fotboll. Så vore det bra om vi inte gör det. Och sen så kör vi lite bindlar och så där efteråt när vi är klara. Så att de har ju liksom ett eget sätt att lösa utmaningarna i världen som är kreativt. Och för det så ska man bli nominerad till fredspriset. Tycker jag. Men jag har en fundering. Känner vi oss nöjda med de här? Mm. Eller ska vi skicka ut frågan för att få in mer bidrag? Gärna eller? Fler bidrag. Ja, men då kör vi det. Då. En ny, eller? Ja. Det är lite få. Ja. Det är lite få. Det ska vara fyra i alla fall. Mm. Ja. Så det kommer ut en omrustning och en fråga. För Trump ligger också bra till, för han har ju sagt att bara han blir president så kommer han lösa kriget på direkt. Just, liksom. Ja. Så han har ju också han satt en dag eller vad sa han, timmar? Några timmar på det, så är det fixat. Så att det är ju spännande med de här nu som ändå har lösningarna. Ja. Östersund kanske skulle kunna bli nominerade idag igen med tanke på att de stack på träningsläger till Turkiet och var nere där och medlade lite. Också stående. Östersund är egentligen alla Nobelpriser är ju de nominerade för. För de är ju, de har ju Tom Fripp.
De ska tacka allt de gör för svensk diplomati och freden i världen. Ja, exakt. De har ju Tom Pripp som aldrig lever. Ja, vi har delat ut hederspriset. Mm. Men Tom Pripp ska ju vara där också. Ja, han har det egentligen. Han måste komma hit och ta emot. Han har ute till Olof Lund i år. Ja, så kan det vara. Så att in och nominera potentiella, förutom Karl-Erik Nilsson och FIFA, som ska få fredspriset. Delar vi gärna ut tillsammans med norrmännen. Vi ska ju dela ut en grej också. Mm. Ska vi komma till den? Ja. Swishen. Ja. Berätta. Jätteviktigt. Ja. Det har ju rasslat till. Det har rasslat. Vi är 5000 nu, va? Vi är på 5867 spänn. Ja, det är helt enormt. Det kommer bli en enorm... Så vi gick från 1600 någonting. På en dag. Till 5867. Så jag tänkte att vi presenterar... Dagens vinnare. Här är det lottodragning nu. Ja, precis. Oh. Mm-hmm. Det är ju, folk har ju swishat in olika summor här. Och då har man chans på antingen en sån mobilhållare och tre klistermärken. Om man swishar 10 kronor eller upp till 19. Mm. Swishar man 20 kronor upp till 99 kronor. Då har man chans på en två vakna bars från August Wengberg. Alltså lagkapten i Gais. Som spelade väldigt bra igår. Som spelade jättebra igår. Och så lite annat bös, lite tidningar. Bland annat Offside från 2007. Jag tänkte vi citera det, nummer 6 där. Ja, läsvärd. Vi slår ett slag för att folk ska läsa. Mm. Det är viktigt. Så det är det vi lottar ut idag. Ja, det är de två vi lottar ut. Ja, precis. Så vi tar den positionen, ja. Sticker ut hakan lite grann. Ja. Och det ligger ju också, det finns ju, vi har ju många sådana här mobilhållare och klistermärken. Så att den här 10 kronors droppningen, den ligger kvar. Men nu försvinner tidningarna och vakna proteinbarsen. Ja, någon av dem... Ja. De andra är igång. De andra är också igång. Vi kommer, jag tänker att... Vi kommer till dem. Ska vi ta vinnarna här på 10 kronors nivån då? Vi tar kategori 1 här. Och det är... Simon Axelsson! Simon Axelsson! Roligt. Jag har ditt nummer, så jag kontaktar dig. Obehagligt. Ja, verkligen. Ja, exakt. Jag vet var du bor. Och sen på kategori 2... Jannica Westling Stavegren! Jannica Westling Stavegren. Jag har ditt nummer. Ja, han vet var du bor. Och sen, så, det var de två vi tog nu. Det var de därför två. De andra rullar på. Det är så... för 100 kronor uppåt till Noah Bachners bok. Ja, och så kan vi har en till bild, Oliver, så vi kan slänga upp den. Här är gräddhyllan. Här är ju liksom... det är bra priser. Mm. Vi har tre stycken just nu som är med och tävlar om tröjorna. Så vi får se, det kanske trillar in. Du nämner ingenting om plankstek och MFF-match på The Swan med Kakan här. Nej, det finns en. Det finns en. Det finns en som har swishat 1000 spänn. Är det Kakan? Inte Kakan, men hon är väldigt taggad på den där kvällen. Men plankstek och MFF-match på The Swan med Kakan Hermansson och kanske Thomas Ravelli. Fan vad mäktigt. Vilken nugget. Och om det är någon som swishar in över 5000 kronor, alltså redan det som är inne nu, så kastar vi in Elsa Alme här också och kollar på en MFF-match med Kakan. Ja, hon kommer sitta i MFF-tröja och rappa, ta närvaro. om någon swishar 10 000 så gör det. Du gör det. Men det är 10 000 i så fall. Ja, med MFF-tröja och närvaro. Oh, wow. Tröjan blir svår, men närvaro får okay, jag. Okej. Det är nog jättebra. Okej. Det var det. Ja, tack så mycket. Tack. Och vilken härlig morgon det blev till slut. Superkul. Ja, alla är ju välkomna tillbaka. Ja, men du, Otto. Jag känner att pengarna går till... Ja, till vinnaren. Utan. Men nu är det så här att imorgon så är det faktiskt så att det kan vara så att Jesper Hoffman sitter i studion. Är det bara jag som har saknat honom någon jävels den här veckan i studion? Nej, det är inte bara du. Nej, för det är ju så att folk kanske tror att jag och Jesper har en ansträngd relation, men den är väldigt fin. Och när han inte är i mitt liv så saknar när jag tänker efter mycket. Så har jag aldrig sett er två prata med varandra. Nej, det är det som är grejen. Jag har sett er i samma rum, tror jag. Nej, men vi gillar varandra. Så att det känns sjukt jävla jobbigt utan Jesper en hel vecka. Men jag hoppas att han är här imorgon. Man vill ju veta vad han tycker om Janne Gate. Att Janne lämnar. Jaha, jag tror att han tycker det är lite jobbigt. För han har ju ändå gillat att ha en förbundskapten på Lidingö. Så. Han går över och knackar på och frågar lite frågor.
Har du sett det? Han är AIK? Ja, jag har gjort det. Okej, okay, hej då. men precis, så att, kanske Jesper imorgon. Men 07.00 drar igång. Svinmäktigt att göra imorgon, eller hur? Kanske det bästa någonsin. Känner ni till Håkan Andersson? Ja. Alltså den Håkan Andersson. Han kommer. Sunas bror. Jaha, jag tror... Oh, Håkan Bråken. Och jag tänkte om Håkan Andreasson. Ja, det är... Knivas bror. Vad sa du? Erik Knivas bror. Ja, obror. Precis. Ja, härligt. Vi ses igen imorgon. Tack för den morgon. Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24.